Hallå? Från kriminalvården för att acceptera tryckdykan. Det här är ett samtal från kriminalvården. Tjo Marcus, du är i podcasten nu. Ja, tjo. Ett halvår nu börjar vi drygt i hela häktet. Fattar du då? Jag tänkte precis fråga dig typ, om man räknar dagarna där inne liksom. Nej, man gör inte streck på väggen och så som de gör i filmen. Ja, så kommer det någon riktigt så här övergödd flodko som väger så här 180 kilo. Man kan inte nämna att hon är fet, men du är ju fet. Nej, Erik, vi skulle plocka svamp. Varför sitter du och äter blåbär? Jag är låg! Ja, men alltså... Ja, jag har till och med fått en kommentar på OnlyFans. Jaså? Ja. Det var någon som skrev typ så här, sten eller något. Och jag bara... Det är Bilan som sitter på, där. Ja. Vis lusbuden. Alltså, jag skulle precis... Lilla kycklingkossa. Ett hamtam, ett hamtjordits. Och det är mikrofonerna på. Ska du komma lite närmare mig kanske? Jag kommer. Rent kameramässigt så vill vi sitta och månghångla i bild. Den röda totten och den bruna totten med den fräscha frisyren. Let's go, let's do this. Live and direct på LM Chordits. ni som ser oss här i... Inte runt det runda lilla bordet. Vi sitter i den ovala U-soffan. Så är det, vad jävlar, slog jag till micken i tannen. Är det verkligen en U-soffa? Det här är ju ett L. Mm. Ja. Ja, men det är inte ett långt U. Vadå långt U? Nej. Det är ett halvt U. Det är ett L. Det härtar U. Det är mer som L, ja. Checkmark. Hulf är det. Jaha. En hockeyklubba. Halvt U. Det är en hockeyklubbesoffa. Ja, det är det. Fast en rak. Ja. Han har ingen vinkel på bladet. Det är som en minigolfklubba då med. Ja. Våran kära Earp Reed Pete är inte med idag. Han jag vet inte, han är inte helt kryran kan. Han är bränd. Det har ingenting med att göra att han inte klipper sig längre hos frisören, utan att han är där och vad heter det? Vänta, jag ska bara ta det här. Det dör snart. Hallå? Ja, hallå? Hallå? Nej, det går inte. Går inte. Kanske inte funkar. Hallå. Det har varit kul att få med honom. Vem var det? Den gamle, det var Marcus. Mm. Ja. Mm. Den gamle rappern. Skitsamma, vart var vi? Earp, Reed Pete, han är dålig. Han har, jag tror han är lite utarbetad. Kombo med ont i handleden. Buksmärtor sen tidigare. Operationsingångshål i skinkväcket. Allt han har varit med om på den senaste tiden. Mm. Mycket ansvar på jobb. Sten. Och han kommer ju inte så lätt nu för tiden med tanke på kopiösa mängder gabapentin. Mm. Så han är inte med för idag. Nej. Ska han få en golfapplåd för det? Ja, ja, det tycker jag. Vart är han då? Där. En golfapplåd till Earp Earp Repeat som prioriterar hälsan före att sitta bredvid mongohongelparet. Let's go, golf! Det var det första. Ska jag... Han kommer dö, så vi svarar, eller? Svara. Svarar du. Ja, hallå? Hallå? Från kriminalvården. För att acceptera tryckdykan. Det här är ett samtal från kriminalvården. Tjo Marcus, du är i podcasten nu. Ja, tjo. Tjena Marcus. Min telefon kan dö när som helst, så du vet. Jag har ingen laddare i närheten. Hur har du det? Ja, jag förstår. Hur jag har det, men det... Jag känner mig ändå hemma, du vet. Man har gjort lite tid bakom de här jävla gallren. Så att det känns nästan konstigt när jag är ute. Nej, jag skojar. Det är bra. Ja, men det funkar. Bra, hemma det är bäst. Ett halvår nu börjar bli drygt i jävla häktet. Fattar du då?
Vad handlar det om idag då? Idag så har vi med kåkfarare och sjörövare med i podden. Och du är den första ut. Ja, exakt. Du, en sekund, Marcus. Skulle du bara kunna springa in i mitt rum och hämta min laddare? Så kan vi ta den här en stund? Ja. Är det någon av er? Den är vid min sida sängen. Telefonen är typ 1% bara. Ja, den är vid hans sida. Men min telefon sitter i den, så ta med den. Ja, exakt. Du ser den där. Då vet du. Och det är 1% här nu. Dör det för att ringa tillbaka. Matches. Absolut, absolut. Vilka är det då? Det är jag. Krille. Ja. Johan. Hej Kristoffer, hej. Hej Marcus. Hej Johan. Och så är det Bente också. Bente, hey, Dan Ulm. Hon sprang iväg en snabbis för att hämta telefonladdaren. Reed Pete var slö idag. Ja, Peter. Reed Pete. Ja, ja. Kopplar du i den där snäll också? Han ta sig dit. Exakt. Reed, dit, ta sig dit. Ja, för Reed för att ta sig dit. Ja, exakt. För Reed för att ta sig dit, Pete. Men, för Reed för att ta sig dit, Pete, ja. Precis, det var fint. Hur funkar det då, Marcus? Hur ser en dag ut i häktet? Jag själv har ju aldrig varit bakom lås och bom. Ingen här har ju varit där. Hur... Det beror på om man har restriktioner eller inte. Men jag hade ju restriktioner i 4 månader. Och vad innebär det då? Det innebär att du är inlåst på ditt rum 23 och en halv timme om dygnet. Och sen så har du 30 minuter till en timme. Du kan gå ut i en liten, på en liten promenad som det kallas. Men det är ju liksom, vad ska man säga, det är som ett sovrum du traskar runt i med betongväggar. Perfekt ställe för Bulf att gå runt i då. Det är en promenad för andra, det är ett litet rum. Ja, jag vill nog ändå ha friheten hellre också. Ja, klart. Men alltså, nej, men det är ju värdelöst där, jävla. Jag hatar den jävla restriktionen. Det är så jävla tråkigt. Alltså, 23 och en halv timme? Ja, så är det inlåst för ditt rum. Fy fan. Men nu då? Nu är jag inlåst bara 21 timmar ungefär. Bara? Hur stor skulle du säga? Nu har jag ju jobbat upp mig. Nu är jag ju på gräddhylla här. Men hur stort är rummet typ då? 7 kvadrat. Sju, jävlar. 7 kvadrat när det smäller. Det är ju typ bara då. Det är ju typ som ett badrum. Exakt. Om jag säger. Nej. Ja, det är som ett badrum. Ja. Fast ingen dusch. Mm. Ja, men alltså, har man ju en toa också, har man ju. På alla fall på häktet brukar man ha det på rummet. Oftast. Ja, men alltså när man har gjort armhävningar, sit-ups, burpees och dragit en runk. Vad fan kan man göra sen? Man drar inte en runk. För då förlorar man testo. Utan man spar sig istället. Så man har, exakt. Så man ligger på hög testo. Men gud, får man inte blue balls i slut? Ja, nej, men man får ju träna sig trött på det helt enkelt. Ja, men det är bra. Ja, nej, men så mycket träning blir inte. Man ligger ju och kollar på tv. Det är ju värsta latmasken blir man ju. Men det suger ju röv. Nu är det ett halvår nu, jag vill säga. Det får vi se, det blir kanske 2 månader till. Fan, redan gått ett halvår. Jävlar vad... För det har nog inte tiden gått snabbt, men här har det gått snabbt. Ja, men jag tänker, alltså, för er, vad kul. Ja. Jag tänker för någon som lyssnar på det här kanske undrar, vad är det här för kar och vad har han gjort och varför är du i häktet? Vad har du ställt till mig nu? Ja, nej, men det är ekobrott, är det? Så att grov penningtvätt. Jag tänkte också eko. Grov penningtvätt, okej. Okay. Ja, bland annat då, det var lite annan skit också, men det var väl det som jag fick mest då. Jag fick 1 år och 4 månader för grov penningtvätt. Sen fick jag ju 4 månader till då för lite andra. En annan vanlig penningtvätt bland annat. Ja, okej. Okay. Det var inga värre grejer så då. Det är inte så jävla länge heller. Jag har ju varit här ett halvår nu och jag är ute om 8. Jag är ute om 8,5 månader typ. Mm, det är gott. Men kommer man till en gräns när man är inlåst så länge? Kommer man någonstans när man typ tycker att det är lite skönt? Eller är det konstant stress att man har panik och vill därifrån? Eller accepterar man det någonstans? Det är ju stress. Det är ju jävligt tråkigt bara. Ja, men exakt. Jag menar, alltså, en inre stress. Att här, det kliar i fingrarna att man vill därifrån. Eller är man bara, okej, jag är fine med det här. Det är rätt gött att gå runt här. Ja, alltså, som jag tycker i alla fall. Det är ju innan man har haft rätt. Alltså, så här, när man blir häktad. Först var jag anhållen på mig, var jag i en så här fyllecell typ, nästan. Sen så dör det där ett par dygn och sen så får ju åklagaren begära dig häktad då. Eller så gör han inte det. Liksom. Men blir du häktad, ja, fine.
då kommer det upp till en häktescell. Men sen så omprövar de ju det här beslutet varannan vecka. Och om det inte är så stark bevisning så finns det liksom, då vet man inte riktigt, typ i mitt fall. Det känns att jag hade ändå, det fanns chans att det skulle kunna gå ut till varje jävla häktesfallning. Men så blir det aldrig så. Det blir irriterande. Så att när man är på gränsen att man nästan kanske kan bli släppt, då blir det lite mer påfrestande. För att då är man ändå med ena benen ute ändå. Ja, exakt. Mm. Ja. Men jag vet inte, Alex är ju så i en, minns inte vilken låt, man nämner någonting om att stressen är som värst när man är nära frihet. Ja, exakt. Jo, men så är det ju. Alltså, när du väl, till som nu vet jag ju att jag inte kommer ut först ett visst datum. Ja, då är det ju liksom, då är man ju ganska, då ställer man in sig på att man bara är här. Mm. Då är det inte lika mycket, alltså då hoppas inte att man ska komma ut nu liksom, för att man finner sig i situationen. Mm. Och då när du har, så förra gången jag satt länge, alltså då gick tiden rätt fort sådär, så att, för alltså okej, okay, när muckar jag om 6 år, jag kanske inte behöver tänka på det nu liksom, men det är inte direkt nära muckfest om man säger så. Så att då rullar tiden, fan har gått 2 månader nu. Alltså sådär. Men när man ska mucka sen, alltså sista typ halvåret eller sista månaderna, då räknar man, alltså då är det ju varje dag till liksom. Så. Jag tänkte precis fråga det, typ om man räknar dagarna där inne liksom. Nej, man gör inte streck på väggen och så som de gör i filmen. Så ingen vägg kvar. Men då, det blev en hel fondvägg, det tog slut, så vi fick börja på nästa vägg. Jag har ju haft lite kunder och så genom åren som har som har suttit för någon grej här och där. Och många nämner kaffevolta. Vart går gränsen för en kaffevolta och vad är det? Ja, alltså gränsen, det är ju upp till, alltså, har du en kaffevolta nu? Alltså i förhållande, alltså om man säger så här, hade jag suttit, alltså satt när jag satt på min förra straff, och så gled in någon strax under 2 år. Då tyckte man att det var en kaffevolta. Alltså jag tycker att det är väl en kaffevolta. Det skulle jag väl säga. Alltså det, om man säger så här. Det är inte så jävla lång tid. Alltså om 1 år och 8 månader. Det är alltså 20 månader. Då sitter det ju typ 13 månader och 20 dagar. Alltså det är ganska lite ändå. Alltså. Det går ganska fort. Men å andra sidan så är det ju fett mycket. Alltså. Det är ju ändå drygt, så är det. Mm. Jag hade tyckt alltså, det var stenlänge, ja. Ja, men det är ju drygt när du är inlåst här dygnet runt i en jävla cell bara. Alltså när man kommer till anstalt sen, då öppnar de ju liksom på morgonen, 7:30 på morgonen eller 7 typ. Sen så är du ju ute hela dagen, så är du inte inlåst sen förrän kanske 7:30 på kvällen. Så då är det egentligen 12 timmar som du har i rummet bara. Då får man lite socialt också. Jo, men då är det ju det socialt, tränar, alltså man träffar folk och sådär. Det är den här sociala biten som folk tycker är jobbigt med att sitta häktad. Liksom. Mm. Men när kommer du bli flyttad till en anstalt nu då? Eller blir det en vanlig? Nej, men nu väntar jag. Nu ska jag upp i hovrätten. Så jag väntar in hovrätten. Jag ska upp i hovrätten 27 september. Och sen så är den slut typ 12 oktober. Det är en 2 veckor den jävla rättegången också. Mm. Så att den 12:e, ja, vi kommer ju begära att jag ska sättas på fri fot. Så får vi se hur det går då. Men den 12:e i alla fall, så vet vi ju, om jag går loss den 12:e, ja, då kommer jag ju få ett mindre straff. Går jag inte loss den 12:e, då blir det ju antingen samma straff eller längre. Mm. Okay. Men det är väl så, när man vill göra en omprövning eller vad fan det nu än kallas, som du säger, nu har det varit i, jag vet inte vilken... Överklagan. Jag vet inte riktigt hur det fungerar, allt det där. Man torskar och sen är det ena instansen, sen den andra hit och dit. Det är tingsrätt först ju, sen så om du inte är nöjd med den domen, så har du ju alltid möjlighet att överklaga. Ja, men exakt. Ja, men det kan väl bli fan så mycket värre när man överklagar. Ja, jo, det kan det, men det beror på hur, alltså det är olika, det beror på hur situationen ser ut. I mitt fall så om man säger så här, när du har fått din dom från tingsrätten, då har man alltså åklagare och även alltså
den tilltalade, alltså den som är dömd, om man säger så. Alltså mig då, säger vi. Då har jag och åklagaren har alltså säg, en viss tid på oss att överklaga. Och om åklagaren överklagar först, då blir det svårare situation för mig, förstår jag menar. För att då går vi upp, alltså överklagaren, han betyder att han vill att jag ska ha hårdare straff för att börja med, så det är ju inte bra. Okay. Då ska vi alltså upp i en hovrätt, och då är det hovrättsdomen som kommer gälla. Men i mitt fall så har inte åklagaren överklagat först, utan jag överklagar sista dagen på eftermiddagen, alltså på kvällen. När han, alltså sista dagen som var möjligt att överklaga. Mm. Och då överklagar han i anslutning på min överklagan, alltså han anslutningsöverklagar. Och då är jag som styr bollen. Så att jag kan liksom, om jag går upp i hovrätten nu, så känner jag så här, nej, här kan jag få mer. Nu, jag kommer riskera att få mer här, jag känner det på mig. Då kan jag dra tillbaka min överklagan ända tills den dagen domen kommer. Ja, så ja, så att nu ligger bollen i mina händer. Jag kan dra tillbaka, alltså ända, alltså jag kan genomföra hela hovrättsförhandlingen. Jag kan vänta tills dagen innan domen kommer och sen så dra tillbaka om jag vill. Ja, men då har du lärt att chansa, eller? Ja, då måste det ju vara då. Om det inte blir mer. Jo, men om man känner det då. Ja, exakt. Om du känner att det går åt helvete i den hovrätten eller vad var det? Då kan du dra tillbaka den. Ja, exakt. Då kan jag liksom dra tillbaka det. Alltså och det har jag möjlighet att göra ända fram till den dagen domen kommer. Okay. Vilket brukar vara till 2 veckor efter själva förhandlingen då, i hovrätten. Och då går det på tingsrättens dom då? Ja, precis. Då går det på den tidigare domen. Mm. Så att jag kommer ju... Ja, så här kommer jag göra nu. Att jag kommer gå upp nu i hovrätten. Yrka att jag ska släppas på fri fot. Släpper de mig då på fri fot, då vet jag att jag får ett lägre straff. Fast hade de aldrig släppt mig på fri fot. Om de inte... Alltså då, om de säger så här, nej, du ska vara fortsatt häktad. Då kommer jag förmodligen få samma. Eller kanske mer också, eftersom att jag har ju en del... från förra straffet som jag klarar mig undan. Då kommer jag dra tillbaka. Så att, går inte jag på fri fot sista dagen, så drar jag tillbaka skiten. Bara för att jag vill inte riskera att få mer. Jag har ju del på 3 år. Alltså, så att jag kan ju få... Jag skulle ju... Alltså tydligt sett kan jag få 3 år till. Alltså extra. Det är rätt länge det. Ja, det blir länge. Ja. Men vad är det liksom högsta straffet man kan få för... det som du har nu liksom? För grov penning? Ja. Grov penning, det är från 6 månader till 7 år. Mellan 6 månader och 7 år. Mm. Det beror på belopp då. Alltså, ja. Grov penning börjar ju ungefär vid en halv miljon, så är det då är det liksom grovt. Lägsta stadiet av grovt. Mm. Då får du typ 6 månader. Om man säger så här, sen är det ungefär 1 år, eller 1 miljon 1 år, 2 miljoner typ strax under 2 år, och sen så, ja, sen blir det liksom rabatt, och sen kan du ha 200 miljoner, du kan inte få mer än 7 år ändå liksom, ja. Man säger så. Alltså det är jävla så ligger det till. Komplicerat alltihopa. Ja, precis, men för mig då som 1 år och 8 månader fick jag, och det... De påstår att jag ska då ha varit delaktig och tvättat 1,7 miljoner plus 200 000. Alltså 1,9 miljoner. Mm. Holy. Ja. Det är penningar. Att, ja, det är många pengar. Det är mycket pengar där. Ja, hade jag haft de pengarna och att det hade varit sant att jag hade tvättat allting, så hade det ju varit roligare. Ja, hade du kunnat vänta? Hade du sket i den där om du lägger på lite? Hade jag haft 1,9 i en ryggsäck som låg och väntade på mig, då hade jag kunnat brösta det här 1 och 8. Ja, exakt. Och så hade jag skrattat varje gång jag gjorde den här behövning liksom. Ja. Nej, men det är inte bara jag som är dömd för det. Alltså, så, det är ju liksom, det är flera är ju. Mm. Som är olika delar av landet. Men sist som du satt tid, så fick du ju tillträde, du och Alexis, att köra lite musik med några låtar som blev virala, grande. De blev ju tvärstora med flera miljoner spelningar. Har du varit inne något på de tankarna nu med musik och texter? Jag tänkte fråga dig också faktiskt om du har passat på att skriva nu när du har haft tid där inne.
Förutom, alltså, förutom dina bongotrummor, då knappar ihop och sitter och... Ja, precis. Ja, Marcus kommer in och ber om bongotrummor. Ja, han har börjat med en sån här rund som ser ut som en UFO, vet du. Exakt. Han ser meditation. Snälla, börja med det. Alltså, men alltså, utöver dem så är det inget. Det är inte. Nej, exakt. Det var dem. Ja, nej då. Nej, men jag har skrivit typ en halvlåt. Nice. Och så har jag vet du nu, typ, alltså... Jag brukar säga, om jag kommer på någon skön melodi typ, alltså så här, det bästa tycker jag är, det är egentligen att typ komma, om, alltså, om man ska göra en låt själv, det är att komma på en schysst refräng, är du med? Mm. Alltså, så då har du liksom grunden för låten typ. Ja. Så att jag har väl egentligen typ tre grunder kan man säga för låten. Så att, men alltså... Men hur gör du då? Hur gör du då? Tänker du ut melodin med text då, eller tänker du ut bara melodin till refrängen liksom, och så tar du texten efteråt? Alltså mer att jag kanske typ ja, men säg att du kanske visslar, alltså förstår du? Ja, säg att du visslar någon melodi och sen så tänker du den och sen så börjar du skriva. Alltså att du har själva soundet först liksom. Ja. Och så kommer texten sen. Mm. Typ så har det varit nu i alla fall. Ja, men det är ett väldigt skönt sätt att skapa på det, och bara sitta och få fram melodier liksom. Mm. Som ja, precis. Sen kan man ju ta en text som passar till det modet man är, blir när man lyssnar på det soundet helt enkelt. Mm. Så att, nej, men jag har inte skrivit mycket alls faktiskt. Alltså, jag borde ha skrivit mer egentligen, men jag vet inte. Man blir så här, alltså... Jag har ju hoppats på att jag ska komma ut hela tiden så här, så jag har fokus på annat. Sen har man ju liksom sina nära och kära där ute också som man tänker på och sådär. Så det blir, jag har inte fått ro till det helt enkelt. Vad tar du när du kommer hem istället då? Ja, vi får se. Eller ja, om jag nu gör det vet man aldrig. Men jag har i alla fall några grejer som jag har påbörjat. Så det kan man ju se om man kan göra någonting av naturligtvis. Men hur funkar det med telefontiden nu då? Alltså har du fått en viss tid som du kan liksom prata telefon nu? Ja, precis. Man har, säg att det är, vad heter det? Det är 19 pers på den här avdelningen. Och så är det kanske, det är dubbelrum då många. Alltså så, med två sängar i ett rum. Men då är det kanske en telefon på 3-4 rum, förstår du? Så att, då får man boka då liksom. Så nu har jag bokat, nu har jag den till kvart över 7 har jag den. Sen så stängs det av. Då kan man inte ringa mer efter den tiden. Är det typ att du bokar en timme då eller? Ja, alltså vi är ju två då. Alltså jag har ju en cellmate här också. Ja, okej. Okay. En cellmate från Örebro. Men vi är två stycken och då bokar jag 17.30. Ja. Och så bokar han 18.30. Då har vi på sista två tiderna liksom. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, men det är ju smart. Då är du inne på hans 5 minuter här nu då. Tjena! Exakt. Han ligger i cellen. Ja, ge telefonen till han, nu är det hans tur. Exakt. Han säger det. Ja, precis. Ja, nej, men han ligger i överslagen här. Ja, oh my God. Nej då, men det är så att... Så ska man ju ringa under dagen och så här också. Kan man göra. Men vi brukar ha den här... Vi brukar catcha den här tiden som är sist. Man vill ju ha den sista tiden här. Mm. Det är skönast. Ja, om det är också gött att kunna ringa till folk ute, som är ute efter jobbtid. Ja, det är inte så enkelt som man kan tro. Då, utan det är en process då. Alltså. Ja. Jag kan inte bara stå vilket nummer jag vill här nu. Utan jag måste liksom ansöka då om att få ringa en viss person och så kollar de här brottsregister. Och det är en jävla process. Det ligger busringer från cellen. Vem ringer vi nu? Vad slår vi på? Ja, exakt. Ja, exakt. Ja. Nej, men så det är lite omständigt, för man har ju inte så många man kan ringa oftast, så att, eller ja, det beror ju på vad man känner för folk, men ja, jag har ju många jag har ansökt till som inte har gått också. Mm. Det räcker ju med, det kan ju vara så här lite skitbrott för 4 år sedan liksom, så kan man säga nej, förstår du? Alltså, det kan ju vara typ, alltså du har rökt en joint typ och blir påkommande här, alltså för 4 år sedan. Jag undrar att du kan ringa till Birra här nu med alla p-botar han har fått. Ja, du snattar på Ica när det var 12. Ja. Parkeringsböter, ja, tvärlugnt det tydligen. Ja, exakt. Ja, det har gått under radarn hans register. Ja, mitt register är fan tvärklint det. Ja, men det är bra. Det är därför jag kan ha ringt dig i alla år. Då kan jag komma hem på mig. Ja, exakt. Birra har alltså varit i Kumla ett par gånger. Ja. Ja, det kan jag tro. Ja, inte det är ingen process att komma in där heller. Nej, du vet, när vi gick dit, när vi hälsade på Marcus första gången på Kumla, så var det ju jag en gemensam, eller då var det en gemensam vän. När vi skulle gå in, han var lite nervös för det var ju så jävla mycket kameror överallt.
Och då tänkte jag, måste ju härja med honom nu. Så jag låtsades, du vet, ta grejer och stoppa i kalsongerna så kameran skulle se oss. Bara för att jag kan stå naken där inne, det skiter jag i. Så vi blir ju helt kroppsvisiterade. Sen det var ju allt av, lyft på pungen, en jävla idiot. Jag tyckte det var askul, Johan. Ja, men där är det ju, det är ju hårt där. Alltså, ja, det är nog mest, alltså, det är ju klass 1, det finns ju många klass 1 avfall, men det är nog mest säkerhet ändå, alltså på Kumla. Ja, det var ju jävla, det var ju inte bara och bara där inne. Jag minns ju, när jag var inne i en sån här rum så sa du, okej, trycker du på den här knappen så kommer det en i personalen. Trycker du på den här knappen så kommer hela personalen. Det kliar ju in med dem, jag tänkte, det går inte. Nej, men det kommer ju 70 plitar på typ 2 minuter på Kumla när någon trycker larm och sådär. Ja. Det är liksom, det går snabbt som fan. Ja, för fan. Nej, men... Men det är ändå, tiden går fort på en sån här sak också faktiskt. Mm. Ja, men man får väl ut det sociala alla också. Alla har långt straff också. Man sitter med folk som har långt straff. Mm. Sitter med samma folk länge liksom. Ja. Sitter du på någon sån här lägre klass, då är det ju liksom folk kommer och går hela tiden. Det blir liksom ingen ordning typ. Nej, men det är väl mer att, jag tror Alex nämnde något i någon sån där Q&A han hade, att när folk sitter länge så är det hemma hos dem. Nej. Då vill de ha det lugn och ro, medans om folk är där kortare exakt. Stund så vill folk dit och hävda sig och... Ja, men det blir jättelätt. Så kan det vara. Eller att de kommer dit och kanske inte bryr sig så mycket om alltså, hygien och liksom ordning och reda och såna grejer. För att de ska snart därifrån ändå. Typ. Mm. Det är också ett problem. Liksom. Så att, nej, men ofta, det är ju mer tjafs och sådana skitgrejer på lägre klasser. Men alltså, och det är inte så mycket på var inte så mycket på Kumla i alla fall. Men däremot, om det är någonting där så... Då kommer ju ambulansen in och hämtar någon varje gång. Liksom också, så att det är ju lite mer... När det händer någonting så händer det ju mer ordentligt. Liksom. Mm. Ja, men det händer ju inte så ofta som folk tror. Liksom. Så är det inte. Men hur funkar det faktiskt med alltså, besök och sånt hos dig nu med barn och brud? Ja, men det har jag ju besökt. Jajamän. Alltså, övernattning eller är det liksom bara på... Nej, på häktet. Nu menar du nu på häktet. Ja, det där du är nu liksom. För det får man se sig en timme, sen har det gått hej. Eller hur funkar det? Ja, halvtimme har vi. Uff. Ja, nej, men det är ju löjligt. Men det, jag hinner bli trött ändå. Min dotter, hon kör över mig. Hon ska hoppa från en stol till en annan. Jag får ju bara... Hon får flyga runt så. Jag får liksom bära runt henne överallt. Så. Ja, det är klart. Skutta, så. Nej, men det är gött. Så det är skönt att man kan få besöka honom. Ja. Så vi får se. Men det som är före nu också, eftersom jag har suttit här, nu har jag liksom gjort halva straffet redan. Mm. Nej, inte riktigt då, men nästan. I alla fall när jag kommer till anstalt har jag gjort mer än halva. Då är jag ju permissionsgård. Liksom. Så att kanske jag får permission ganska efter en månad eller någonting när jag kommer till anstalt. Så det är ju skönt. Så man kan liksom, komma hem och träffa familj och så. Mm. Just det. Sträcka lite på benen. Ja, men precis. Precis. Jag tror jag fick fan dålig syn efter jag satt sist. Och fick du dålig? Tänk att du sitter dålig syn. För tänk så här. Tänk att du i 6 år inte ser längre än 3 meter framför dig. För det är någonting framför dig. Är du med? Ja, det är som hela guldfisk ju. Han blir närsyn. Ja, stenbra närseende. Ja. Det är bara, jag har inte tänkt på sjukt. Han har inte... Han kan inte se långt bort. Ja, men så där blir det när jag sätter på mina glasögon. Då blir det så här, shit, är det löv på trädet? Men jag ser så här grejer på håll. Jag tror någon hade målat träd. Ja, exakt. Balkongen på den här jävla byggnaden. Jag har ju sett en gulmålad fasad bara. Men kom det tillbaka sen eller att typ ögonen vände sig? Att man kunde se längre också? Eller att, det gjorde jag återanpassade. Men sen tror jag att jag har fått lite sämre syn. Men det kanske är för att man blir ännu då. Tyvärr. Ja, för fan. Det är gött. Vi får se. Men det kanske går loss på den 12:e. Då är det gött. Jaha, vi håller tummarna. Ja, det får ni göra. Ja, vad ska vi köra på avsnittet nu då? Ja, det märks. Vi har lite anteckningar, lite skit här som har hänt i sällan planerat när vi sitter här. Det är egentligen bara sitter ner och köter. Alltså, diskuterar ni typ så här ämnen som är alltså... Ja, men om det är någonting som diskuteras på, liksom på tv och sånt där. Det kan hända ibland att vi gör det, men normalt sett så
ingen av oss orkar koncentrera på en sak längre än 5 minuter, så det blir oftast nej, men alltså exakt, jag menar, det är typ konceptet i den här podden kontra vissa andra poddar. Jag vet många poddar som startar och som kallar sig, inte fan vet jag, möbelsnickarpodden, eller det är ångestpodden, eller det är, när det är ämnen, det blir så mycket jobb runt omkring för att det ska kunna bli ett någonting att prata om. Nu så är det så här, ska jag träffa, jag menar, när du kommer hem och vi ska ta en kaffe, så kommer inte jag skriva ner vad jag vill prata om. Du vet, jag kommer ju bara prata med dig. Det är lite samma sak. Ja, om det inte hänt någonting speciellt, då är det klart vi skriver ner det och går igenom. Ja, det händer ju någonting hela tiden, så det finns ju alltid något att prata om. Ja, men ni är ju spontana så. Men om man säger så här, alltså, tar ni ställning och sånt i, alltså, ni, eller liksom, alltså, om ni diskuterar inte typ politiskt beslut eller sån här grejer, eller tar ni ställning, pratar ni så här, ja, men pratar ni sånt som är hett på tapeten typ, och tar ställning, eller försöker ni vara liksom... Vi pratar en hel del om Indiens asfalt. Ja. Det är typ där går våran så här intresseområde i politik. Alltså, alla är så mycket örk till. Ja, det är verkligen. Jag örker inte. Det händer ju ibland att vi faktiskt börjar prata om aktuella saker och våra åsikter om det, men vi tröttnar ju på det så jävla fort. Ja, det är helt hörligt. Okej, det var min åsikt. Vem bryr sig? Det är ingen som bryr sig om vad det är. Nej, exakt. Klimatfrågor. Om någon frågar, vad tänker du på klimatet? Bara, precis aldrig. Men vi har ju aldrig brytt oss om att vara PK bara för att vara PK. Liksom. Mm. Inte ens PKs. Vad gör du för klimatet? Jag sopsorterar ibland. Ja, exakt. Jag slänger soporna i papperskörjen. Jag slänger inte skit ute. Nej, man släpper. Ja, exakt. Slänger inte på gata i alla fall. Nej, men hade folk skött sina sopor som mig, hade det gått bra. Jag pantar ibland. Ja. Fiser i ballon. Och jag älskar ju de som leker att de pantar för miljöns skull. Det är det bästa jag vet. Ja, exakt. Det är nog det. Det finns ingen som går och luktar öl om fingrarna och står 40 minuter Nej, pantar. Och trycker burkar i ett spår inne på Ica Maxi för miljön. Det finns ingen som gör det, kan jag säga. Exakt, pantar jag, då behöver jag ha den hinchingen. Ja, det är det. Nej, men man slänger vad gör jag. Man får inte där och trycka. Man står inte där och trycker på den gröna knappen, så att säga. Nej. Nej. Men med ämnen och aktuella grejer och sånt, det är ju... Nej. Nej. Folk vill väl att vi ska göra det ibland, att vi ska prata mer om sånt. Men som sagt, vi tröttnar ju. Så att det blir inget roligt om vi pratar... Om inte vi tycker det är kul att prata om det, så blir det inget roligt att höra på det. Man tänker ju typ att alla andra poddar håller ju på så där också. Men jag tror att kanske folk vill höra oss just eftersom att vi inte är så. Mm. Det är väl det. Ja, precis. Ja, men jag vet, det var någonting vi pratade om, eller som jag nämnde tidigt när vi startade den här podden, så sa jag att om, alltså, den här podden ska vara liksom raka motsatsen till politik. Ja. Och då menar jag att politik är ganska seriöst snack. Man tänker sig för, man kan diskutera, men att man kan ha humor kring. Ja, på vårat sätt, ja, såklart. Det är ganska kul att skämta om politik och så. Alltså, vi är ganska anti-PK överlag i den här podden. Ja, men det är ju det. Men man kan ju diskutera det här och vara, alltså, som en anti-PK då, liksom. Mm. Alltså rå i käften, liksom. Ja, men även på den nivån att det är liksom, skulle någon vilja ta upp en diskussion om det vi har pratat om, så här, nej, jag orkar inte. Nu vill jag ta upp en grej. Nu vill jag ta upp det här. Alltså, är det bara jag, eller liksom, har det blivit så att typ bara tredje ungen är född med fel kön numera? Ja. Ja, exakt. Ja, det där har vi väl kommit in på tidigare också, har vi inte det? Alltså, det är den här könsdysforien, jag förstår inte. Nej, alltså, nej, det är... Jag tror det är... Det är inget annat land som har det här problemet. USA. USA. För man måste väl ändå betrakta det som ett problem ifall man föds i fel kropp då, om det nu är så. Som, ja, men jag tänker så här, sånt där, det händer ju. Vi har ju haft med i podden en som gjorde en female to pojk, gick från kvinna till man. Jag menar, sånt händer ju, att folk är i fel kropp, men det är ju hysterin med det, att man nästan ska pracka på sina barn. Men det är klart, det kan ha en klänning, lille Ove. Men att det är treåringar som är det. Ja, att överhuvudtaget prata. Är man i fel kropp, eller har man blivit påverkad? Jo. Till ja, men, att känna så. Exakt, det är det jag menar. Det är det som är skillnaden, för att det existerar. Alltså, har du fått en pojk men tryckt på en, eller liksom satt på en klänning och liksom väldigt så här feminina liksom grejer, och liksom alltså haft väldigt feminina uttryck och sånt kring honom, så att han känner sig som tjej. Alltså,
Jag tror att det är typ som här i Sverige nu liksom, då ska ju pojkar gå med klänning och liksom alltså ja, flickor ska gå med rakad skalle och alltså, men när det blir så här vanligt alltså, med sånt, då blir det ju också vanligare med sån här dysfori, för att det är ju inget annat land som har samma statistik. Men är det verkligen så vanligt, eller är det bara en liten grupp som är väldigt högljudd i vanlig jävla ordning? Ja, så är det. Ja. Ja, men alltså, när jag sa var tredje då, så kanske jag... Nej, är det så? Var tredje person? Ja, hela kramater. Ja. Alltså, nej. Får du tre barn, då vet du att det är någon som kommer. Var, ja. Så, nej, jag skojar. Men det är ju... Nej, men alltså, det är ju så nej, jävla... Men, så här, det, det är ju större... Det är ju ändå ett... Det är ju större i Sverige än vad det är i andra länder generellt. Det säger de ju på nyheterna. Ja, men det är ju weird att det har blivit en grej som är så omtalat. Ja, men det handlar ju bara om att trotsa det normativa. Det måste ju om, det är klart att det blir omtalat, för det är ju skumt. Det är ju konstigt. Alltså, för, exakt. Alltså, om, för liksom, det var en unge liksom, alltså under hela 1900-talet typ, som var född i kropp. Och sen så nu är det liksom... 6000 barn. Men jag menar, transvestiter har ju alltid funnits, men jag menar, när dagen är slut så tar de av sig klänningen och peruken och går och lägger sig som Kent igen. Ja, jag menar alltså, tänk så här. Ja, typ, exakt. Alltså, jag tycker så här, alla ska få leva sitt liv så som de vill leva det. Mm. Ja. Man ska inte behöva anpassa sig efter andra, men det är just det. Om Bente här nu vill vara Ivar och känna sig som Ivar, ja men du får det. Det är lugnt, men få inte mig till att rätta mig hela tiden efter hur du känner. Ja, typ som att man måste förrejsa dig. Exakt, jag måste hela tiden akta mig och bara säga, oh shit, förlåt, nu trampar jag någon på tårna här. Ja, precis. Precis som att man har en skyldighet liksom. Det är det som är fel. Ja, det är så att du ska höja upp mig nu. Du måste höja upp mig, för att så här är jag och du måste vara en del av det. Ja, så kommer det någon riktigt så här övergödd flodko som väger så här 180 kilo. Man får nämna att hon är fet, men du är ju fet. Jag identifierar mig. Bente kan känna sig som en Stefan. Men ja, exakt. Du får göra... det. Det är tvärlugnt. Jag kommer aldrig fråga dig så här, Björn. Ah, vad gör han då? Om henne? Alltså, vad gör hon, kommer jag ju fråga. Så skiter jag i om hon tycker att hon är Stefan. För mig är det hon. Jag måste ju... Alltså, ja, det är ja, exakt. Men det är ju dödsdom det. Du får ju livstid idag om du säger så. Ja. Alltså, men det är ju det. För oss det är liksom, det där null big deal. Alltså, för oss är det, vem fan bryr sig om vad någon annan kallar det? Det här, för de har sagt några grejer. Alltså, det är liksom, men alltså, det är vet, skulle någon kalla mig hen? Det hade jag tyckt var så här. Hej, vadå? Vad sa du precis? Misstog du mig precis? Från man? Ja, men samtidigt. Jag tror att reaktionen hade nog varit lite sådär. Men sen i slutändan, hur mycket hade man brytt sig egentligen? Nej, men alltså där och då man hade reagerat jag typ så här, what? Ja, vad menar du? Ja. Bara hen. Men det är inte som så att det är en big deal. Ja, är inte att hen är för att det är väl någonting man säger för att man inte ska kunna trampa någon på tårna. Men det är ju som att det är att det är farligt så dåligt att vara cis-kön idag också så här. Nej, men exakt. Alltså, det värsta du kan vara idag, det är ju en heterosexuell man. Ja. Alltså, det är ju tabu som fan. Mm. Det är liksom det, alltså om du säger så här då. Om du ska få jobb på TV4 idag, säg inte att du heter och i din ansökan. Alltså, jag heter kolla, Lars kolla Eriksson. Nej, men kolla på TV4 helt ärligt. Alltså. Det finns typ en utav 600 anställda som är inte, alltså förstår du? Som är, ja men heter hon. Förstår du? Det har ju blivit... Men HBTQ-rörelsen är ju så här, för att jag menar, HBTQ-rörelsen, alltså hetero ingår ju för fan i den rörelsen, eftersom att H-et står för hetero, literally första bokstaven. Men nej, nej. Det gäller ju nej, alla tack. Förutom heteropersoner känns det som ibland. Mm. Ja, det är ju anti-hetero är det ju liksom, alltså förstår du, det är ju det här som är grejen. Och det är exakt det här jag menar, typ som jag sa här nu med TV4. Det är ju att, alltså är det konstigt att liksom, att så här dysfori och att det kanske är fler i Sverige som inte alltså har, alltså som inte har den här urtypiska liksom sexualiteten eller vad man ska säga. Är det konstigt att det inte är så när liksom det enda som trycks i ansiktet från medias håll är någonting annat än det som är det här gamla normen. Barn idag är ju mer förvirrade än vad vi var. Ja, gud ja. Mm. Men jag tycker att man ska vara försiktig. Alltså, det gäller ju inte bara hela transrörelser, utan jag tycker att man ska vara försiktig med
media och sociala medier överlag när det kommer till barn. För att alltså, ungdomar idag får ju inte skapa sig någon egen verklighetsuppfattning överhuvudtaget. Inga egna erfarenheter. De tar, alltså de blir personligheter utifrån vad de ser. Mm. Och vad, ja, ja, det, och algoritmerna, algoritmerna känner dig som person och de kommer ge dig grejer som algoritmen vet att, ja, du tycker om. För allting handlar om idag om hur man blir stor på TikTok, likes, siffror, alltså det är det här liksom, ja, så här måste jag vara nu för att det här ska vara, alltså du vet så här, det är ju där, ja, vi har hamnat, och det är ju det är liksom så här är det ju med allting, ja, som men och återigen, alla typer av personlighetsdrag som trendar, typ så här, nu ska alla vara veganer, det är bara för att man, men då, som Birra säger också, det här med att algoritmer och grejer formar oss, det gör det verkligen, för att om algoritmen hela tiden visar dig där du vill se, då kommer du bara ha ja-sägare runt dig till dina teorier, ja, och dina åsikter. Det är aldrig någon som kommer motsäga dem. Mm. Och då kommer man ju leva i den här jävla världsbilden om att det är exakt så som jag tänker och tycker. Ja, du, och så tycker alla andra i hela världen. Så att du som är här nu och inte tycker som mig ska dö. Exakt. Ja, men så tänker jag, när jag har sett mina så här algoritmer i TikTok, så tycker jag säger så här, har ni sett den här snubben eller? Och bara nej. Och jag tänker så här, hur fan kan du inte ha sett det? Jag ser han hela tiden. Ja, för att det är bara i mitt jävla flöde. Exakt. Ja, det är anpassat för dig. Återigen till, alltså, alla människor går igenom perioder i livet och mår skit. Mm. Man måste lära sig att det är ett personligt ansvar att faktiskt må bra och göra rätt val för att må bra. Mm. Och inte få alla andra till att anpassa sig efter det. Nej, precis. För jag tycker att det är verkligen det som är grejen nu. Liksom, att det är alla andras ansvar att jag ska må bra här nu. Mm. Alla ska, som, precis som du säger. Det, ja, men exakt. Jag såg någon tjej senast idag på TikTok som bara satt och pratade om att ja, jag minns det här och det här och det här, och den personen får mig att känna så här, och den personen gjorde så mot mig och mot mig. Alltså, du vet, så här, det var... Alltså, det är som om Krille skulle säga liksom så här, du, jag mår fan dåligt, alltså, jag funderar på vad... Eller, jag har gjort det här, bla bla bla. Men vilket scenario jag ska dra. Om jag hade sket i dig, då är det liksom, ja men vet du vad? Ja men, var hemma i 3 veckor du har ta hand om dig. Men bryr jag mig om dig... Då är det liksom så här, men ska du ha en pyjamas också? Eller vad fan är grejen? Ryck upp dig. Har du gjort de här grejerna? Har du kämpat för att må bättre? Har du gjort det här? Har du gjort det här? Exakt. Man måste lyfta upp varandra. Och... Ja, och det är ju det som är problemet. Folk är så jävla veka, vet du. Ja, men lyfta med, vad heter, vad ska man säga? Tough love. Ja, men det är ju också, vet du, vi får ju inte lära oss idag att... Att bra kan inte existera utan dåligt, och dåligt kan inte existera utan bra. Och ansvaret, som ni sa, ligger ju på alla andra hela tiden. Om man bara tar in allt man tycker är negativt med världen hela tiden, då är det där du kommer vara. Mm. Men jag tycker liksom överlag att så här samhället, alltså det har blivit mer och mer så här, alla måste tycka exakt likadant, för annars kommer det inte gå. Det är, ja, men det är sådana här bilden folk hade på Facebook för. Vi gillar olika. Så länge ni gillar som mig. Ja, exakt. Ja, det, och så var så de som upp den här och såg det, vi gillar fitta. Det var så jävla roligt bara för att provocera. Nu måste man ju tycka, alltså, och vara på ett visst sätt, det här nya sättet som jag hatar. Ja, men jag gillar inte det. Ja, men... och, alltså, för att komma in i finrummet, förstår du? Alltså, annars är man ju, alltså, är man ju värsta bonden i tänket, tycker jag. Alltså, tycker, förstår du, det är typ som en sån här grej, som typ som är en partiledare idag exempelvis och ska driva politik, alltså då kommer du liksom bli hatad av typ hela landet om inte du aktivt går med i Pride-paraden exempelvis. Ja, men exakt. Men okej, okay, vadå, varför måste man göra det för? Alltså, förstår du? Mm. Varför måste man gå, alltså, går runt i den paraden. Alltså, vad om man inte gör det, betyder inte att man hatar alla inom HBTQ. Men man kanske inte tycker att själva det forumet är nice. Alltså, och går runt och med någon flagga och klä ut sig som hundar. Och vifta med pungen och arslet ut i vädret framför barnen, ja, på gatan, alltså, det, utomhus exakt. Där. Ja, men det är ganska sexistiskt, alltså approach. Delar av det tåget har i alla fall. Ja, menar, och det ska ju också alltså, promota att vara dig själv. Men det är ju också där de är emot. Precis. Mm. Var det själv, exakt, bara exakt. Om du är som mig. Men det är samma, ja, med det där att de... Så här, fotboll och sånt här nu för barnen, där ingen ska förlora. Ingen får förlora i fotboll, så vi slutar räkna poäng nu. Va? Visst, ja. Vi förstör sporten och tar bort poängsystemet. Ja, men hela syftet är det som att ta bort bollen i pingis, typ. Precis. Nu har vi gjort om sporten till... om man inte vet vad vinst eller förlust är. Ja, exakt. Nu har vi gjort om sporten till enbart träning. Mm. Ja, men det, ja. Jag såg det, typ Stockholm hade tagit bort serie överlag.
Och så sa de, men barnen räknar måste, ju ändå poäng. Måste Svenska fotbollsförbundet tvinga varenda svensk lag och ha ett Pride-armband på högerarmen. För annars så, alltså så, det är liksom, det blir så här, det blir såna krav typ att man ska, men vänta nu, alltså ska ni bara tvinga på här liksom ett helt fotbollslag? Men en annan grej, om man tänker så här, är det någon annan rörelse som får slänga på reklamgrejer på ett landslag bara så här? Nej, det är det inte. Varför ska det vara okej för just exempelvis alltså Pride-flaggan då? Alltså vad är grejen? Alltså, jag fattar inte. Det är propaganda. Det blir så påtvingat allting det. Så fan, herregud liksom. Jag såg att de hade tagit bort podboxen mitt i city och fyllt hela den boxen med sådana Pride-flaggor. Ja, men det var ju för att det var det här eventet i helgen väl? Var det kanske. Ja, det var väl något men i helgen. Alltså, jag kommer att tänka på det här. Nu är någonting som jag tycker är jävligt konstigt som jag har hört många liksom, så här, stora namn på internet göra. Det om man hör någon person som pratar om sig själv liksom så här, fan jag är bra. Jag är king. Jag kan det här. Så ursäktar de sig också för att inte låta narcissistiska. Jo, men det blir och det är också alltid kommentarer. Den där är en narcissist för att han pratar bra om sig själv. Hur fan kan det vara så? Men... Ja, du får ju inte säga att du var till nöjd med en match. Nej. Och så kollar man UFC fighters. Alltså, jag älskar att se UFC fighters bråka med varandra innan de slåss. När de bara hatar på varandra och säger hur mycket stryk de kommer ifrån. Hur bäst de är, exakt. Hur hårt de har jobbat för det här. De bara, fuck det! Och så det blir väl typ som en rap battle. Typ. Sen efteråt så kramas de, det är sportsligt. Ja, folk är så jävla duktiga på att kasta runt med de här narcissist och homofob och transfob och funkfob och allt var fucking fob. Funkfob. Ja, höjer man inte saker... Om du inte höjer någonting, då är du en fob mot det. Ja, och rasism är någonting också som kastar sig vilt. Som heterosexuell man, du kan ju glömma i dagsläget att gå in i ett rum med kvinnor och sen förklara någonting som du vet. Typ. Därför att då mansplainar du. Ja, men det var ju som när... Till och med, även om de frågar en grej, då kan inte ens förklara det ändå. Du får säga att du inte vet heller. Nej, jag vet inte heller. Så att vet du något och ska förklara det, då är det ju man måste dumma ner sig. Kommer ni ihåg när Jan Emanuel var med i tv? Nej. Och hade en debatt. Så satt han liksom bredbent. Jo, men kärringen han hade en debatt emot talade om sen att hon inte hade hört vad han sa för att han satt så jävla bredbent. Det liksom så här, hur hade det låtit om jag så här, bara, ej, jag hörde fan inte vad hon sa när hon satt med den där urringen. Ja, exakt. Hon har ju tänkt på Dachri. Men var det att hon störde sig på? Att, var det inte det att hon tyckte det var att man inte sitter inte så? Ja, jo, men... Han hade ju svarat med sina... teknik säkert från hans sida då, tyckte hon. Alltså. Mm. Ja, men ursäkta att inte alla sitter med benen i kort. Vi ber om ursäkt. Mm. Det är lugnt liksom. Det säger en hel del om den personen som har en diskussion. Jag kan inte prata med dig när du sitter så där. Ja, men för hur är det? Maken då? Det vore ju tvärskumt. Ja, men hur är det Jan Emanuels problem att hon inte kan fokusera? Exakt. Det är det jag menar. Det är hennes fel. Jo, det är hennes fel. Men hon vänder ju till att han sitter där och han sitter där och exakt. Med härskarteknik och för det var ju han som över kvinnorna typ. Exakt, för det var ju han som skapade den känslan i henne. Exakt. Ja. Det var ju hans fel. Hon hade väl haft den känslan i henne när hon satt och tittade på splainen. Ja. Splain. Hela keren. Nej, men det är ju så. Det är skumt. Man måste liksom rannsaka sig själv och inse att stör man sig på någon eller något så är det oftast hos sig själv det ligger. Det är oftast du, det är ju det. Det är ju du som måste ändra någonting inom dig själv för att bli av med det där. För att jag stör mig ibland på att vet du, Bente smaskar. Men jag vet ju att det här problemet ligger hos mig. Det är inte ett problem som hon har, utan det ligger hos mig. Det beror på hur mycket hon snaskar. Nej, men så här. Snaskar även om hon ligger och snaskar. Sluta upp med det där nu, Bente. Tar du snaskar färdigt? Nej, men det ska tilläggas också att jag har ju stängd mun, men det låter mycket ändå. Och det kan inte göra ett skit åt det. Buktalet snask. Det låter som en tvättmaskin när hon äter. Ja, men jag vet, jag har några sådana. Jag har en polare runt mig. Hon kan komma och säga så här. Så jag stör mig som fan på han eller henne när hon gör så här. Men jag vet att felet ligger hos mig. Jag var bara tvungen att säga det. Och då är det, okej, jag fick ut det. Nu kan jag göra någonting åt saken, nu känns det bättre. Mm. Men det går runt och irritera sig bara. Exakt. Ja, men sen ibland så kan man ju också... Alltså, ibland så får man ju faktiskt tillmötesgå alltså varandra beroende på vad man har för typ av relation. Ifall någonting kanske är större. Men då får man ju ta efter då på ett liksom
ett respektfullt sätt. Typ ja. Att, men sådana där grejer... Typ, alltså... Bente, jag gillar inte att du smaskar med du äter chips så du skvätter dipp i ansiktet på mig. Typ så här. Alltså, det har du ändå rätt att ta upp till, tycker jag. Ja, ja. Han sprutar ut så får man det. Dregla på mig. Ja, exakt. Man blästrar ut dipp i vardagsrummet. Nej, men alltså, det här med att bara få ut när man stör sig på någonting, det gör ju jag jätteofta. Ofta. Och du stör dig på att jag gör det. Jaså? Ja, hela tiden. Ja. För att, eller ofta ja, så är det ju... Krille är konflikträdd. Ja, men, så, nej, men alltså, det handlar inte om att jag stör mig på saker om honom, utan det kan vara liksom, jag sitter nej, och bara, alltså, då är trafiken, han bara, men vad fan, det är du bara säger, det är bara ditt ego. Så här håller han ju på då. Jag bara, men jag måste ju bara få ut att jag stör mig på den här motorcyklisten nu. Det behöver inte vara hela världen. Jag försöker så här smyga in i huvudet på Bente vad ego är för någonting. Ja, men ibland ego, så kan det ju vara... Alltså... Ibland kan man, det kan jag också göra. Men man kan störa sig på onödiga grejer. Ja. Men det kan ju vara att man bara är lite sur och vill störa ja, sig. Ja, ja, man behöver, precis, det är inte så att jag stör mig på det i liksom 7 timmar. Utan jag stör mig på det där och då får du ut det. Sen är det ingen mer med det. Mm. Men det är som du sa också, Birra, det här med att man säger det och så är det över sen. När jag stör mig på när hon smaskar till exempel, då säger jag det. Säger, men jag, du behöver inte ändra om det, jag vet det jag. Men jag bara, fick ut det bara nu. Ja, exakt. Det kan man ju inte säga det. Eftersom att jag är som jag är och alltid har anpassat mig så jävla mycket efter alla andra. Så är det omöjligt för mig att inte tänka på det och bara... Jag vet inte du menar. Det enda du tänker på är att det inte låter nu när du ja, äter. Ja. För att jag vill ju inte vara störig mot dig. Men alltså, jag är ju nyfiken på hur fan du kan smaska med stängd mun. Ja, jag vet inte heller. Han är den enda som har kommenterat det. Men är det smask eller är det godstön typ? Nej, det är typ sådär låter det. Ja. Ingen nej, andning. Inte sådär. Det låter så som att hon, du vet, har vätska i munnen. Men jag trycker upp det ganska mycket mot gummen, låter jag vet inte. Men alltså, det är inte hela världen. Du tuggar det orimligt mycket. Nej, men jag vet inte. Jag har aldrig hört det här. Jag har fått det här klagomålet. Jag tror man har rätt kanske... bra förhållande om det är det man stör sig på. Ja, jo, min dotter kan det där med att störa sig om. Alltså? Hon är ju 12 också. Ja, herregud. Det är bara... Ja. Men jag kan ju typ säga... Det kan vara hur jag står. Hon ska ju störa sig. Hur jag inte står. Det är så här, ja, jag... Vad än är så är det fel. Ja. Men det är väldigt roligt också. Ja, men det är ju kul. Jag kan ju säga hej till henne på ett roligt sätt. Typ, plun, hej på dig, plun. Ja. Och kan hon bara, så jävla konstig. Jag bara, ja, jag vet. That's the point. Ja, hon ringde häromdagen så sa hon, vart är du? Det var igår. Jag bara, jag är faktiskt inte hemma. Hon bara, var du inte hemma? Nej, alltså, jag är ute och plockar svamp. Hon bara... Vadå du och din jävla plocka svamp? Ska du gå med i scouten också, din jävla tönt? Alltså, det var så jävla roligt. För jag bara, det är nästan som jag. Det är en bra diss. Ja, jag var så jävla roligt. Du fick världens roast. Vadå du och din jävla plocka svamp? Nej, fan vad du tycker det var roligt. Hon är ju kreativ då. Ja, ja. Men hon är ju som hon du. Hon har ju bestämt med bilen som hon var 7 typ. Ja, hon har ju det. Japp. Alltså, men man umgås med Birra får man ju fråga hans dotter för det. Okej, om pappa går ut. Ja, gud. Men hon kom in på studion en sväng förut. Jag snackade lite med henne i telefon nu. Så hon har varit jävligt soft. Jag tror det kan vara... Mm. Vi är på väg att gå in i en jävligt så här, skön period nu. Och våga prata med mig och våga ställa frågor. För jag svarar ju på ett helt annat sätt än hennes morsa gör. Mm. Hon är väldigt avslappnad hon är här, så det är gött. Mm. Det, är ja, det är bra. Det kommer ju att gå det där. Alltså, det kommer ju perioder det här med... störning och trotsig. Och, alltså, det kan vara, ni kanske blir bästisar alltså, vissa perioder och så blir de dödare alla perioder. Ja, men det vet jag. Speciellt så här, brudar jag har haft runt mig med kanske kollegor eller någon kund eller någon som har sett mig med Lia. Många säger det att ni två kommer få en bra relation. Mm. Exakt, ni kommer börja med. Ja, för... Exakt. Grejen är att om hon vågar prata så där mot dig så betyder det bara att hon är bekväm. Ja, ja. Ja, men exakt. När hon kallar mig grejer och sånt så tänker jag att hon behöver få ut det här nu för att hon har varit på ett visst sätt hos morsan. Det är lugnt om hon kallar mig det ena och det andra. Ibland kan det vara jävligt roligt faktiskt. Har en liten unge som kallar dig. Nu tänker jag inte säga i podden vad hon säger, men det är... Jag kan inte ens bli arg, du vet. Nej. Jag tror nog också dött om Ian hade börjat säga sådana grejer. När han blir äldre kommer han förmodligen göra sådana där grejer också. Mm. Det kommer vara så svårt för mig att inte garva. Det, alltså, ja, det är ju svårt för mig redan nu. Jag går inte garva när han gör vissa miner och så här, han ska vara sur. Jag bara... Ja, men alltså, du vet, när Lia, för det är många år sedan det här nu. Första gången hon sa till mig,
håll käften, din jävla bög. Alltså du vet, kolla här, alltså det kom. Så var fyra, typ. Ja, men alltså på riktigt, vet du, ja, jag vet inte hur gammal hon var, vi bodde på Skoghall, det, hennes, det är länge sedan. Det var hennes alltså. Första mening. Ja, och du vet, jag blev så chockad då. Ställd i det där, då. Det var mörkt i rummet, för jag skulle natta henne, så jag liksom fick hålla mig för att inte så här gapskratt. Och när jag står där och så här håller i för att gapskratta, hon bara jävla bög, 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 jävla bög, bög, bög. Och då tappar jag det. Gapskrattar. Men det har också varit svårt att tala om för henne att även om jag skrattar så får du inte säga så där. Det är fel liksom. Mm. Det är det som är. Man måste hitta en balans där. Alltså, man får ju liksom, man får ju typ försöka att skratta när man inte ser. Alltså, för det blir, alltså skrattar man så blir det ju, det blir ju ändå något sånt uppmuntrande liksom, till att ja. Så här kan du göra igen. Det är ju ändå roligt liksom. Men ja. det är svårt det där. Men man vill inte vara för sträng heller liksom. Men ja. Jag har alltså, alltid försökt att hålla det där till att kolla här. Vad du säger till mig hemma. Vad du säger här och de orden du använder. Fine, det är bra hemma. Men inte ute bland folk. Där kan jag vara jävligt sådär sten och bara, du, det där gör du inte. Mm. Ja, där är du. Du är väldigt tydlig med sånt där. Ja, men hemma, det är lugnt. Det spelar ingen roll. Men det är också den jargongen som är i hela det här sällskapet, eller om man säger hela umgänget, är ju att vi är lite rough mot varandra. Ja, ja. För vi har ju damp och ADHD och allt möjligt allihopa, så att kalla varandra dumma saker är oftast bara roligt. Men det är ju så vi visar kärlek för varandra, känns det som. Ja, men det är också alltså, hur kallar ju varandra grejer för att vi tycker om varandra. Ja, så hur kreativ kan man vara i sin förolämpning till sin vän? Det är ju hysteriskt roligt. Till sin flickvän också. Ja, ja. Jävla hora. Men man kan lite så här mopp. Ja, exakt. Faktiskt. Det ska vara lite så här. Man ska... trycka till varandra ibland, det är ändå roligt. Ja, det är kul. Men som sagt, det är ju samma som du säger med dottern där, att alltså, hemma är en sak utan en annan. Så där är, det ju, där är man ju vänner emellan också, att man kan ha en jargong i en viss grupp liksom, men det betyder inte att man använder samma jargong ute bland andra, utan... Men jag tror det är nyttigt. Det är samma sak. Ja. Det är en sån här typisk kåkinggrej, liksom att du kan ju vara skitnära någon, liksom, och kan ni skoja liksom i cellen så här och hämta, men sen så... Alltså, när du är bland folk som liksom inte har, som inte är lika nära liksom, då ger man inte dem, alltså man bjuder inte på den inför andra liksom. Nej. Att så där. Det är ganska viktigt ändå. Faktiskt. Ja, men det viktigaste av allt är ju respekt. Respekt och vara ödmjuk mot varandra. Alltså, vi var ju på badhuset igår med Ian apropå det, och så här, jag tror jag nämnde det både idag och igår, alltså, det är så kul att du är så lekig som jag är på badhus också. Vi höll ju på att hoppa på de här jävla kuddarna som man kan liksom flyta på och trilla och springa runt och kasta vatten på varandra. Vi satt i barnpoolen och hade en varsin hink och verkligen öste vatten på varandra och på Ian. Ja, det är alltså, vi var ju de enda vuxna i barnpoolen. Ja, precis. Alla andra föräldrar sitter ju bara med och håller koll. Men vi lekte ju med Ian. Ja, ja, sånt där gjorde jag många gånger när jag var liten, när det var typ såhär första gången så lämnade de på klassfotboll. Ja. Och så stod det ett gäng föräldrar. Det så här, du vet när det är trevligt att vara trevlig. Du förstår vad jag menar. Ja. Och så står man där. Det är så att man åker hiss tillsammans. Bara, okej, vi har 12 sekunder på att säga någonting. För vi kan inte vara tysta här nu. Fan, vilken trevlig grön färg du har på den där knappen. Och så blir det. Vad pratar du om det här för? Jag vill inte ha kvar i det här. Jag gick ut och snackade med kidsen och brofistade dem. Och försökte snacka med tränaren. Och du vet det ena med det andra. Mm. Jag var ju den enda 30-plussaren där igår då, som sprang runt själv och åkte de här jävla ruskanerna och grejer. Och jag satt och jag bara, fan, jag vill också åka de där. Helvete, men jag måste kolla. Men för att någon ska ju vara med barnet. Ja, men kan väl bara säga till. Ja, men, men jag menar att det hade varit kul om vi kunde åka tillsammans. Sen kan vi inte ja, för okej, för lite. Kille. Ja, det är klart att kvinnan ska sitta med barnet. Det här är någonting hon har kokat själv. Du, vilket gammal mor du tänkt. Det är inte superviktigt för mig. Jag har ju åkt de här 100 gånger. Men det är så här... alltså, det hade varit roligt att vi kunde åka det tillsammans, men det kunde vi inte det för att jag hade Ian, men det var inte hela världen, för att det där badhuset är såhär med. Ja, men hade du sagt jag vill åka ruskanan så hade jag sagt jag tar Ian. Men jag vill ju inte åka ruskanan själv. Dig, ja, exakt, jag vill ju inte åka den själv. Kan Bente be dig om någonting? Ja. Kan du? Alltså typ såhär, snälla, kan du göra det här då? Ja. Ja, det har jag väl gjort flera gånger. Okej. Ja. Vadå då? Nej, men jag tänkte om hon är bara så här stönig. Jag tänker inte be någon om något. Hon kan vara stönig ibland. Ja, exakt. Hon kan vara stönig ibland. Jag märker det på henne. Så här, för jag sitter och tänker. Frågar du mig nu så hjälper jag. Frågar du mig nu så hjälper jag. Men ja, så exakt. Gör hon inte det. Ja, men så där kan, om Evelina frågar mig. Vill du med ut och gå i hundarna i 8 timmar i skogen?
Du vet, det är så här, mitt svar, frågar om jag vill. Det är så här, nej, det vill jag fan inte. Men säger de så här, jag skulle tycka det var nice om du hängde med. Jag hänger med direkt. 100% också. Mm. Eller, kan inte du följa med och gå ut och gå i skogen? Lätt. Mm. Men du vill inte. Vem fråga inte vill? Bara vill. Nej, för det låter ju drätörligt. Ja, men det är det som det känns ibland som att tjejerna inte fattar. Att vilja har ju inget... Alltså bara för att jag inte vill någonting så betyder det inte att jag inte kommer göra det. Nej, och det är ju det som vi tycker är problemet. Vi vill ju inte att ni gör saker bara för att vi vill det. Nej, vi vill det ju att ni ska vilja er själva. Jo, men då får du ju ta annat exempel än att typ gå ut och plocka svamp. Gå i en jävla tygbutik. Ja, åka till svärmor. Nej, men jag... Alltså, du vet... Det får ju vara så här, vill du sitta och podda eller gräta? Ja. Nej, men jag är ju så pass, för min del, det känns som att jag är ju så pass medveten om det. Jag skulle inte fråga dig om vi skulle ut och shoppa, till exempel. Jag gör ju det. Ja, nej, men jag hatar ju det. Jag är typ väldigt mycket tvärtom här i den här relationen. Jag gillar att dra till dollarstore. Ja. Ja, typ, du vill ha med vänt ut och plocka svamp. Men, ja, ja, men, ja. Om Evelina vill göra någonting så det skitsamma om jag vill eller inte. Jag kommer hänga med. Mm. Ja, för det, vill hon, då får jag ändå ut någonting av det. Då tycker jag att det är nice att bara få... För du sa ju att vi vill ju att ni ska vilja. Ja, fast kolla här, vi vill inte för oss själva. Men vi gör det ju för att ni vill. För vi mår bra av att ställa upp och finnas. Men jag tror att problemet sitter i att då känner vi att nu måste vi göra det här fort. För han vill egentligen inte göra det här. Vi känner oss i vägen. Det känns som att det är, fattar du? Det är liksom... Men jag tycker ändå att... Ja, men det är bra, så ska ni känna också. Ja, då går det fortare. Jag plockar svamp i 10 minuter. Ja, men du vet, igår, vi var ju och plockade svamp igår. Ja. Ni får ju gå och förbereda innan vi plockar svamp. Alltså, ni får ju gå och lägga ett sexpack bira bakom den. Alltså, det blir ju något roligt av det. Exakt! Får lägga en pöseladd. Så länge det händer sådana grejer så följer jag gärna med. Ja, men i vårat fall så du har ju frågat mig om vi ska ut och plocka svamp. Och jag har tog lite för lång tid för mig att svara på det. För jag bara... Ja. Men hur som helst, vi skulle plocka svamp igår. Ja. Så... Jag har ju lärt mig igår att bruden har ju ingen aning om skillnaden på 5 meter och 5 000 meter. Mm. För att henne är allting, det är en liten bit kvar. Och det kan verkligen vara precis vad som helst. Så vi bara svänger förbi och plockar lite kantareller. Och vi hade redan varit och gått liksom. Mm-hmm. Jag var sleten. Bara, kan vi inte göra det? Jag bara, ja, jo, lätt som fan sitter där med klassblöta skor och vill inte göra någonting annat än åka hem. Mm. Klar, fan, vi kan vi inte träffa den här skogen bara också? Mm. Men det är lång tid det gick att gå in där svampjävel börjar, eller? Mm. Det var typ 40 minuter in i skogen. Det var ju inget elljusspår. Det var inte så någon hade plogat där vi gick, utan det var ju typ... Ja, det var... Men hon letade väl efter svampen? Nej, men hon ringde sin morsa så berättade hon vad hon var som visste. Ja. I mitt huvud så var vi åker och parkerar bilen, så går vi in 70 meter, där är svampen. Ack, så men du tror att man parkerar vid ett dike och plockar där. Hur förklarar man för någon vart en svampställe? Bara, parkera här, sen går det typ 7 år nordost om det här trädet för att hitta. Hur fan kan man förklara? Hon kan skogen, hon har varit där innan. Ja, men, hon har gått samman, då är det en annan femma. Ja, det är det ju. Men om man inte kan skogen då? Bara, hur fan ska man förklara? Bara, jag hittar svampar här. En knappnål på Google. Ja, exakt. Ja. Oh, men hur kan man en skog, om jag får fråga? Alltså, det ser alltid likadant ut. Ja, exakt. Vad för referenspunkter? Ah, ja, den här graven känner jag igen. Den är olik de andra, eller vadå? Det är väl i sådana fall man har det gemensamt. Ja, men du vet, det är stora stenen där borta som Lars förlorar benen på. Nej, men det vet du lär dig. Har du varit i en skog 10 gånger så kan du sen, beroende på hur stor den är då. Men en annan grej bara för att säga, hur brudens syn på 50 meter eller 5000 meter. Mm. Vi skulle ta ett varv en gång. I skogen. Det var en liten bit. Och jag tänkte så här. För mig, jag jämförde en liten bit. Så tänkte jag elljusspår och vi vuxna så här. Halva är en liten bit. Mm. Och hela är typ 2,5 kilometer. Vet du hur långt vi gick? Som var en liten bit. 8 kilometer. Det är härifrån till Hammarö. Alltså det är ju inte en... Det är en mil. Det tar en timme att gå. Bit. Nej, det är ju en mil kan man ju säga. Ja, nästan. För mig hade det kanske var för henne kanske inte var så långt. För diabetiken kanske det var längre. Jo, det kan jag bli fick ju Pompernicus alarm grande där, vilket bara i mig en jätte blåbär. Det var där en frossa jag kan blåbär.
blå är det där kroppen. Nej, men då blev jag irriterad för att de sagt så här: vi tar en promenad på 8 kilometer. Mm. Okej då. Men får jag höra, men det är en liten bit. Men visste hon att det var 8 kilometer? Det visste hon. Hon visste att det var långt. Hade du följt med om hon sa, ska vi gå 8 kilometer? Ja, det hade varit lättare för mig att ställa mig in på att nu är det 8 kilometer att gå än att gå en liten bit. Hon kanske visste att du skulle säga nej. Okay. Ja, bästa Marcus, vad kul att vara med. Ja, ta hand om dig. Tack så mycket. Men du får ju prata med frugan här. Hon får ju godkänna att jag var med också. Så inte hon ska göra mig. Ja, vi skriver till henne sen. Ja. Ja, fett kul att du var med. Snabblyssna igenom. Mm. Ja, det kommer okay. Lite hinna tyvärr. Vi släpper det här i morgon. Ja, det tog bort slut. Ja. Där dog det. Ja, bästa. Nej, men jag ska bara säga den där med 8 kilometer. Jag vill gärna veta. Jag tycker det är jobbigt att inte veta. Om jag säger så här, ska vi ut och springa? Om jag bara får tänka så här typ kvinnologik, så tror jag att det där handlar om att han kommer säga nej till att följa med om jag säger hur långt det egentligen är. Så är det jag psykologi skit, jag ljuger medvetet nu för att få med dig. Fast hon ljuger inte. Hon sa bara inte hur långt det var, men hon sa inte heller hur kort det var. Nej, men kolla. Ja, en liten bit är väl lite ljug om ja, det. Ja, det är en lögn. Ja, men för mig men är det helt ful ljug. Hon kanske inte tycker det. Hon kanske tycker det är en liten bit. Det är ju det som är. Hon kanske tycker det. Fast det är 8 kilometer. Erik, vi skulle plocka svamp. Varför sitter du och äter blåbär? Jag är låg. Ja, men alltså. Men som du sa där med att hon pratar runt det för att jag inte ska bli arg. Mm. Det är då man blir arg. Ja, jag vet. Istället för att bara. Jag vet. Men också säger du, jag har ingen aning om hur långt det är, men det är en bit. Men, ja. Men jag fattar inte, jag försöker. Du får inte förbereda dig psykiskt att vi ska ta ett maraton i skogen här nu. Jag försöker typ själv förstå det, för jag har ju själv det där beteendet att prata runt saker. Varför har vi brudar så svårt för att bara vara raka? Jag vet inte. Varför? Jag försöker själv lista ut det, jag har ingen aning. Så där har ju jag varit. Birra har ju varit tvungen att säga till mig, nu är du som en tjej. Var rak och ärlig. Då var jag tvungen att tänka efter. Bara, jävlar, han har rätt. Nej, men exakt. Min brud, hon är ju väldigt rak. Mm. Ibland. Mm. Det är antingen råsvaj eller rak. Okej, vilken form ska jag följa här vart nu för att veta? Okej, vart, hur ska jag dodgea den här på bästa sätt? Men igår fick jag ju lära mig, när vi gick i skogen, så sa hon det. Jag är väldigt dålig på att bedöma avstånd. Ja, okej. Då vet jag det. Fine, för en liten bit är inte riktigt. Men då vet du vad en liten bit är för henne. Ja. Ja, men det är gött att veta bara att det är, för att då har du ett i huvudet vart målet är. Så en liten stund kan alltså gå från 30 sekunder till 12 timmar då? Ja, men ja, det är en liten bit. Om någon hade sagt så till mig, då hade jag förstått att det är förmodligen ganska långt. Mm. Ja, jo. Jo, om man säger det så, ja. Ja, det är en liten men det är ändå en liten bit. Ja, då är det ju en liten bit. Då hade jag ställt in mig på det. Om man säger det är bara en liten bit. Ja, ja det hade jag helt hållit. Det var så sjukt. Hur sa hon det till dig? Nej, men kolla, allt var ju bara missförstånd. Ja, men det är en liten bit. Ja. Och sen så pratade vi inte så mycket mer om det, för då fick jag min bild av vad en liten bit är. Och hon bara, och vickade på arslet och så löste sig alla hennes problem sen. För jag tänkte så här, jag såg liksom vägen så, och så gick det. Det var som att jag stod och tittade på en, jag vet inte, jag föreställde mig en rondell typ. Jag tänkte, vi kommer upp och så går vi runt och så är vi där. Ja, för det är fan en liten bit. Nej, vi skulle ju gå tvärlångt och sen. Ja, exakt. Ja, men om man hade sagt, jo men det är en liten bit. Vi ska bara gå över 7 fjäll. Då hör man ju ändå att det är en bit. Vi ska bara gå till Dalsland. Mm. Vi ska gå till norska gränsen, ska vi göra. Vi ska påbörja en svensk klassiker. Ska jag gå ut och gå i skogen, då vill jag liksom veta, är det okej, ska vi gå på ett elljusspår eller ska vi gå i ett träsk? Jag älskar den snap-story när du hade tygskor på dig. Hon säger att det är lite blött. Ja, just det. Blött. Jag bara kände liksom. Alltså vadå, det är ju badkar överallt. Men det var ett bevis på en bra pojkvän. För du gick ändå och var liksom, du var sur och så här irriterad, men du var ändå, hade ändå humöret uppe och gjorde och var med henne ändå. Mm. Fast du gjorde det liksom med faktor, fast men ändå hon, bara självklart. Hon måste ju ha sett hur du kom redo för att gå där. Mm. Och hon ändå släppte igenom det. Japp. Ja, ja. Ja, men det är bara huvudduro. Det hade ju varit jag som tog med på det där. Jag såg att du kom i dina finaste tennisdojor och så skulle jag du kanske ska dra på dig dina Birkenstock nu. Mm, exakt. Nej, fy fan. Vi tar en bensträckare. Vi tar en liten Brandon-övning på den. Let's go. Vi tänker ta en liten brandövning. We'll be right back.
Knärt. Alla bam. We are back in business. On track. Back in business. Hur den luftar han, Burf? Ej, fan, vi har ju... Oh, vad sjukt, jag har inte ens tänkt på det här. Tänk dig alla familjer som står bänkade framför tv-soffan och bara väntar. När kommer R? Ja! Oh. Min bror, lilla R är när. Jag måste rulla mitt R med Drottninggatan. Jaha, jävla... Alltså, de står bänkade framför tv-soffan. Okej, vi har inte ens spelat introt. Vad bra. Nej. Okej. Alla ni som står bänkade framför tv-sofforna, i aulor, i lokaler, i sjukhussängar, står. I spelsängar. Står Bastus. Bänkade framför tv-sofforna. Ja, ja. Det har ju några som har skrivit det, alltså när de bara heter det så här, skickar på att de kollar vloggen. Bara, nu står vi bänkade framför tv-sofforna. Och du vet, det är när jag hör andra utanför podden säga det, vad otroligt körkat det låter. Mm. Står bänkad. Framför tv-soffan. TV-soffan, ja. Man sitter väl bänkad ändå? I tv-soffan. Exakt. Mm. Står bänkade framför tv-sofforna. Men jag vet att ni alla kommer att rulla med mig och Benten Dan U. Let's go. Jeep, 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 jeep. Det här är... Det här är Drottninggatan podcast. Era motherfuckers. Era motherfuckers. Jag har saknat drängen på de där introna. Ja, han var bra på det faktiskt. Han gjorde alltid samma. Ja. Mm. Men det lät också typ exakt samma varenda gång. Ja. Även hans skrik. Det skrikande. Jag skrev igår att idag är det ju PID. Mm. PID. PID. Och inte vilken PID som helst, utan Piddly Pod. Idag är det PID. Vart skrev du det? Ah, vänta, vad fan var det här? Vad är det här? Multoa. Vad är det här? Frågan. Får se. Alltså, jag fick upp en bild från en annan podcast som heter Tappad som barn. Alltså, det här måste ju vara rå. Fan är det här? Det är en hund. Utan huvud. Det är en hund. Kolla. En hund utan huvud. Vad fan kollar du på? Men det ser ut som en delfin. Hur är den ens vid liv? Vart äter den? Ja, undrar jag också. Alltså, vad är? Den här får ju gå på dropp. Den glider runt med en droppstång. Men alltså, vadå? Den har inget huvud, så den ser ingenting. Den hör ingenting. Varför lever den ens? Hur alltså, lever den ens? Den här jakthunden blev attackerad av ett skadeskjutet vildsvin. Det som höll honom efter operationen var hoppet om nya avsnitt. Men, va? Det som höll honom efter operationen var hoppet om nya avsnitt. Vad fan? Det var ju roligt då, för jag tänkte, det här är ju... Men det måste vara fake. Ja, men det är klart. Ja. Vad är det där för något? Det här var ju intro till Repeat. Spelade på intro här. Såg du den? Den här? Såg du den? Ja, han spelade upp den nu. Repeat intro. Den där är så jävla bra. Titta jag tillbaka. Om den. Gött. Men ta bort det där då. Inge hubbande på här nu. Inge www. Och så smyga in lite hubb. Fan. Just det, som sagt, jag berättade att det var PID. Eli Pod. Mm. Ska vi bara gå in här så vi tar frågorna. Ja. Hur låter... Ja, som sagt, jag ställde frågor. Eller bara skriv någonting. Det är några som har skrivit. Det är inte jättemånga, men skitsamma. Vi går igenom dem. Mm. Den som skriver här. Hur låter en fårfiol? Jag har ingen... Vad är en fårfiol? Finns det? Fårfiol. Fårfiol eller får? Nej, hur låter, får. Hur låter du när du lamm. Får en fiol? Tack. Nej. Tack. Nej. Inte en fiol. Nej. Nästa fråga. När gästar Lars Usk? Ja, det kan man fan fråga sig. Mm. När fan kommer Lars Usk hit? Det där, vad är det för något? Vem är han? Jag vet inte, eller vem du? Det är Bloms bror. Ja, jag känner han. Mm. Vem är Lars Usk? Han har varit på quizen ibland. Stefan heter han från Voxnäs. Ja, jag visar han för att han spelar lite musik. Kommer jag visa här om dagen han som sa det där Mäktig ja. Ringblock. Ja, var det han där? Ja, det är Lars Usken. Men det är många så här som säger att och nu får jag vara med och gästa i podden och nu ska jag hit och dit och det
jag tänker så här, många gånger är det kul med gäster, men det är inte därför vi gör den här grejen, för de är en massa randoms varje gång och sitta och... Men då, vi har det verkligen långt ifrån varje gång då. Ja, nej, nej, jag menar, men alltså, det är så många som säger, oj, nu fan ska jag vara med då? Typ som att, ja, nej. Men sätt dem på plats där och då, för jag kan tänka mig att många säger det bara för att ha en prata om någonting. Så nästa gång någon säger det till dig, ja, nu, vi kan dra hem och spela in nu. Fast jag vill ju inte det. Nej. Ja, nej, nej, men du testar dem. Nej. Och säger bara, nej, just det, fan, jag kan inte. Dem, ja, för då måste jag ljuga. Och sen säger du nej. Ja, för att, men, samtidigt som vissa är så här, men det hade säkert, det hade varit kul, men att planera in det så här, det är nej. Men de flesta vill säkert vara med på den också, för det är roligt att prata med och sånt här. Ja, såklart. Ja. Men det kommer komma mer forum för det här framöver med att köta lite skit. Så det blir mer piddly podcast. Let's go. Let's do this. Vi knallar vidare. Mycket frågor. Den här är lite rolig också. I helgen nu så hade vi ju pedikage. Vernissage. På studion. Och innan det här så klädde vi ut oss till El Grande Råners. Gjorde en liten konstkupp där vi stal ett original. På kvällen sen så hade Hjort och Sausnig lagt ut två original på backen som sen försvann. Jag var ju pissfull när det här hände. Och jag ser att Janne går ut, fotar liksom på backen, säger, vad är det här för någonting? Och så står det så här, Birra kommer bli kontaktad. Birra, någonting om Grand hit och dit. Först när jag såg det, vad är det där för någonting? Så tänkte jag så här, ej, tänk om det är en kortklippt, blåluggad vänsternisse som bara spyr på gallerier. Sånt har ju hänt att de går runt och, du vet, återställer våtmarker med en jävla färgklet. Va? Ja, men ja, de har ju stormat tv och slängt återställ våtmarker och de har varit in och slängt förstört konst liksom. Ja. Så tänkte jag så här, ej, har vi fått såna efter oss nu? Ja! Ja! Okay. Alltså, vart kan det här leda då? Sen så, ja, jag spann ju vidare långt som fan, speciellt när man var full och dricker sprit och så, du vet. Sen, när jag kommer hem så ser jag, blev någon som har skrivit till mig som heter Konstkuppen 2.0. Tänkte så här, fan är det här? För jag hade fått ett meddelande några dagar innan av Konstkuppen 2.0 där det stod att två original har blivit stulna, bla bla bla. Information kommer, eller information kommer. Och jag tog det som att, typ, ska ni göra det här igen? Jag läste inte så noga. Tänkte, haha, ja, det kommer. Och nu fattar jag ju att det är någon som har tagit sig friheten till att göra sig till själv till Konstkuppen. Gjort den här snottan, och jag ser fram emot vad det här för någonting, vad instruktionerna kommer bli, vad vi ska göra. Vi spinner vidare på den här. Men då, jag ser på det. Krille vet det här. Du är sämsta pokerface jag sett i hela mitt liv. Vet vad då? Jag ser på det. Ja, du, Krille vet vem som har dem. Nej. Jo, du vet. När han Krille vet det så hade jag vetat också. Nej. Jag fattar jag ingenting. Jag nej, för han vet att du är för... Jag satt ut. Vad tänkte du säga? Han vet att du är för dum för att kunna hålla en sån här. Det hade bara flög ut ur munnen på dig. Jag satt seriöst och tänkte att du låg bakom det. Ja, men det, så det är någon som håller oss i gisslan nu, eller vadå? Nej, men de har tagit två original. Ja, för jag menar, om de skrev tidigare, ja, om de nu, så... skrev de innan vernissaget? Nej, men nej, det kan ju inte ha varit så klart. Nej, för jag menar, jag var ju med när vet du, Hjortos House, ni kom på idén att slänga ut två på marken. Ja, men det var väl säkert där någonstans de... jag vet inte, jag kan inte gå in på min Insta och kolla datum och men de skrev att Birra kommer bli kontaktad. Det lät ju som värsta typ så här hotmejlet. Ja, men exakt, det var så jag tänkte. Bara, Birra kommer bli kontaktad, men det var ju bara, jag skulle få en jävla instruktion. Och så fick jag någon bild skickad igår när det var... Bilderna låg vid en bandsåg. Och så stod det typ att de är fortfarande vid liv. Men det är någon som driver med det. Ja, men det är klart, det är ju skitroligt. Men tänk, så är det de själva? Gjort det. Nej, de kan ju veta om det. Ja. Men de var nere i mitt bås när det här hände. Jo, men för att om någon hade skrivit innan och sen de lägger ut två stycken, så är det ju, så kan ju de veta att det är något. Ja, men jag var med när idén kom upp och det lät inte som att det var något planerat, för de gick igenom, så vi har ju den här också, och så sa Daniel, alltså den där är ju egentligen perfekt till Krille. Ja, men så alltså, sa de, men är det inte kul om vi bara lägger ut dem utanför, bara lägger dem. Ja, de gjorde ju det, men exakt, men jag misstänker att den här har ju kommit upp och sen sa väl ja, några kommer på idén. Men jag vet folk. Alltså jag vet ju vem som har sett dem taga det här. Så vill jag ta reda på det så kan jag göra det. Men jag tänker att det är inget roligt då. Vi ser vad det är. Jag menar, en polare stod ju där ute. Eller
2-3 polare stod nyktra där ute. Mm. De har ju sett. Jag tänkte, skitsamma, vi ser vad det blir. Det blir roligt. Men ändå för kul övrigt, att du läste mitt pokerface som inte alls stämde. Ja, nej, nej, men du... Paranoian du, i grejen. Nej, men du, nej, men du satt ju och tänkte och spann vidare i någonting. Så någonting snöade du in i alla fall. Ja, att det var du som låg bakom ja, exakt. Det. Ja. Så satt vi ju tänkte att varandra så här. Mm. Nej, jag har faktiskt ingenting med att göra. Blom säger, du var ful. Då är det inte dåligt pokerface, du var bara ful. Men vad, de var ju där när jag drog, så var de kvar, tror jag. Bilderna? Ja. Ja, utifrån. Jag vet inte vad klockan var, så som sagt, jag... Jag blir ju full. Jag blir ju mycket sprit. Gör du? Ja. Sprit. Jag blir arg på Krille på telefon. Ja. Skrek på ja, jag kom till studion. Och sen så kom jag på mig själv när jag skrek. Bara, okay, varför är jag arg för? Ja, jag kom till studion efter gränden. Och så var det, när jag kom innanför dörren på studion så låg det stolar och bord överallt. Mm. Och så typ snäpade jag det och la upp i våran ljudgrupp och sa, vad fan har hänt här eller någonting? Och så skrev Bente, va, fan vad respektlöst. Och då fick ett argt samtal av Birra. Ja, vänta, jag måste bara förtydliga. Det var ju inte stolar överallt, utan... Det ser verkligen ut som att de hade bara kastat in. Ja, men de hade stått mot väggen, sen så här kanat ut. Ja. Så okay. Det låg ju i jag en hög. Jag förstår det till 100%. Ja, ja, men jag måste ställa dem på ett speciellt sätt. Ja. Jag ställer dem alltid på ett speciellt sätt, för annars så vecklar de. Jag ställer dem direkt in till vänster mot plastmattan. Exakt. Så det tar stopp liksom. Ja. Mm. Men skitsamma, vi går vidare här till... sen ni startade podden och fått större spridning bland lyssnare, har ni fått in mer kunder till studion? Svar, ja, ja. Ja. Mm. Ja, ja. Folk har ju åkt långt för att komma och gadda sig. Ja. Och så det är så... skitkul. Vi når ju ut till Reeds som bor alltså långt bort. Och jag tänker så här, om jag har någon lyssnare där ute som åker långt för att gadda sig hos mig, nu kan jag bara prata för mig själv. Vi är fler tatuerare i studion. Men om någon åker... Jag hade en brud som skrev häromdagen. Är man störd om man åker typ 477... Mil. Kilometer. Jag vet inte, mil. Men det var långt i alla fall någonstans i Skåne. Och en liten bit. Ja, en liten bit, ja. Men det jag ska säga är så här. Åker du långt för att komma gaddare hos mig, så ser vi till att... Eller jag ser till att hotellkostnaden bakas in i priset så att det inte är på gadden. Nu kommer jag haggla in ja. Tatueringsrequests här. Alltså, kolla, jag kan tänka mig att gå ner i pris för att jag tycker att det är kul. Ja. Och det är också för att träffa, ja men lyssnare. Men det är många gånger så här, lyssnare är, ja men det är ju sköna människor oftast. Men det är roligt också för att vi blir ju lika förvånade varenda gång. Ja, vi får inte, ja, vi får inte, det tar ju alltid en stund innan, i alla fall någon gång när jag är med kunderna, så tar det ju alltid en stund innan de typ klickar ut. Ja, men du, är det där ni sa i podden? Och bara, har du lyssnat på podden? Bara, det är klart jag gör det. Ja, jag har till och med fått en kommentar på OnlyFans. Jaså? Ja. Det var någon som skrev typ så här, sten eller något. Och jag bara... Det är bilden som sitter på... där. Ja. Alltså, jag skulle precis säga det, för att det händer ju ibland att jag... Nu kommer det här låta fel, men det kommer låta fel till en början, men det... Ja, jag får rädda upp det sen. Men häromdagen, när vi stod på... Konstrundan. Mm. Så var det några som stod där som hade en hund. De bara, kalla våran hund, det är våran labradudel. Jag var labradudel! Och så tänkte jag liksom, det är som bentar i rövhörde. Men det var så här, jag hann liksom bita mig i tungan att jag är ett civiliserat sällskap. Nu pratar inte om Bentes fis nu. Jag bara, labradudel! Det är klart att du har en labradudel. Fy fan! Det var så jävla roligt. Oh. Ja, konstgruppen 2.0. Något speciellt som händer i veckan? Är det någon som skriver här? Ja. Jag och Birra ska ta oss en trip ner till Ulricehamn. Oh, jävlar, jag hade glömt det. Jag ska dra gadda ryggen. Mm. Det ska bli kul. Jag ser fram emot att hänga med ner och träffa Det ska bli och... fett roligt. Och så imorgon kommer Elin hit. Mm. Elin Lindström. En tatuerare som jobbar på Fisha innan. Mm. Som kom hit och gästar... Var det på tisdag hon skulle komma? Tisdag, onsdag. Ja. Mm. Vad sa du? Var det på torsdag när jag åker iväg? Torsdag. Torsdag. Är det efter mötet då? Eller blir det... Nej, vi är inte med då. Så vi får nog ställa in det. Mm. Jag vet inte riktigt vilken tid. Jag tror jag ska vara där. Vi ska vara där 12. Mm. Men vi åker så vi är där i god tid innan med allt vad det är. Hur långt tar det till Ulricehamn? Två timmar kanske. Mm. En liten bit. Mm. Ja. Mm. Så blir vi borta över dagen bara, va? Ja, såklart. Mm. Ja, vi går vidare. Favoritgadd du någonsin gjort? Jag har ingen aning. Jag har hört mycket roliga gaddar.
Det är oftast själva personen som kan vara favoriten. Det är, gadda kan ju vara same same. Nej, men det... Jag vet inte fan. Vi har just det, en annan grej som händer i veckan. Vi har ju quiz på Granden. Quiz Adilas. Mm, så kom till Granden. Gå in på Granden. Vad fan heter Karlstad.se. Ja, och så boka bord där. Boka bord. Mm. Sten. Kom dit och känn på den märkliga doft av labradoder. Ja, men boka gärna i tid också för att det är ganska alltså, många som kommer. Ja, men det är det. De kommer ju höra det här en dag innan tyvärr. Ja. Men ni som hör det här nu på torsdagen, ni kommer ju få se, för Birra du med den här veckan va? Mm. Och så är det jag, Krille, och så är det Bente, va? Mm. Mm. Kommer vi se Bulf? Ja. Perfekt. Men det är också... det här är ju inför varje fredag året ut så kommer vi köra quiz. Mm. Så ni kan ju boka för hela sällskapet en annan fredag om det går nu på fredag, som sagt. Mm. Men skitsamma, vi går vidare. Har du något tips på någon serie? Jag började faktiskt kolla på en serie igår som jag har blivit tipsad av, eller tipsad om i flera år. Mm. Jag har ju lyssnat mycket på Drill i mina dagar. Och det är Topoj, eller? Topoj, ja. Jävligt bra. Jag fastnar fan också för den. Jävlar, det är sällan som jag fastnar på en serie efter första avsnittet. Ja, den är jävligt bra. Den kommer jag se klart. Mm. Jag vet inte när. Det finns, vilken den... börjar du med? Jag börjar med den nya. Ja. Ja. Mm. Man kan göra det. Ja, jag vet. Jag märkte det direkt. Mm. För jag vet, jag läste ju lite om den när jag blev hooked direkt. Kände jag, så var jag tvungen att läsa lite om den. Och då fanns det ju två säsonger från 2011. Mm. Mm. Men de har ju döpt den till något annat, typ Summerdale eller något sånt där. Ja. Topoj Summerdale. Ja, exakt. Ja, men den är svinbra. Jag tycker Silicon Valley tycker jag är svinbra. Ja, det är de tre snubbarna va? Ja, de har typ IT-programmerare. Ja, vet du vad? Jag misstod det för en annan serie som jag inte kommer ihåg vad den heter. Det är typ tre frat boys jag tänker på. Vad heter den då? Den är också rolig, skitsamma. Ja, men de här sitter, har typ en sån här incubator och sitter och programmerar och försöker få sitt företag att bli typ Apple. Silicon Valley, det låter som Hollywood. Ja, men det Silicon Valley är ju den så här, tech. I San Francisco, ja. San Francisco, men det låter ju som Hollywood. Silicon Bay. Jaha. den flög över först. Men ja. Silicon Valley. Silicon, inte Silicon Bay, Silicon Valley. Jag sa Silicon Valley. Ja, sen sa jag Silicon Bay. Silicon Bay. Det är min bay. Silicon Carne. Du är min Silicon Bay. Bay. Också, var det? Bay. Silicon Carne. Det var ju första grejen. Silicon Bay. Det var ju Silicon Carne. Första grejen att kalla mig för bay för. Fan vad det är. Vad sa du? Birra bjuder hem på middag. Silicon Carne. Han misstog chili med silikon. Men det är Silicon Carne, vet du. Silikon och ris. Vad gött. Det är nästa, det kommer jag att beställa. Silicon Carne. Jag vill göra Silicon Carne. Det är rätt gött ju. Man har ju hört många snubbar säga så när man träffar en brud så säger de så här som hon har sillisar. Mm. Det låter ju fetare att säga Silicon Carne. Silicon Carne. Hon hade Silicon Carne, hon vet det. Silicon Carne. Oj, vad gött. Smaskis lite Silicon Carne. En annan som har skrivit här... ska du dricka mjölk i veckan? Ska du det? Ja, jag planerar det varje söndag. Så skriver jag ner mitt veckoliga mjölkschema. Det är så typiskt när man har en sån där... När man påbörjar en sån där grej så blir det tyvärr ofta så att så här, hängivna följare kommer och mjölkar det. Ja, men det är de kommer verkligen mjölkare. Ja, men det är också kul för det är ju, alltså, det tyder ju någonstans på att de har lyssnat. Ja, ja. Ja, men jag har ju folk som nämner gamla interngrejer som jag hade med mina följare för flera år sedan. Jag bara, nu det där har vi ju släppt. Men ja, fine. Ja, men alltså det kan ju också vara de lyssnarna kan vara där. Förstår du vad jag menar? De kan börja lyssna för tre avsnitt sen, men sen går tillbaka, men också vill höra det nya. Mm. Så de kan ju vara... Det är också någon som bara typ relaterar det till personen, tror jag. Ja, det, men, det är många som relaterar det till mjölk nu. Vad du vet ja, ja, men alltså, jag skiter i vad... Till och med min farsa köpte en second hand-tröja som det står mjölk på. Mm. Bara, råfet. Kan du inte birra gillar den då? Men han, du fick den aldrig för att den är för liten. Ja, vi har ju inte samma kroppshydda. Jag, han kan. Nej, men han köpte den ju typ... Jag tror jag köpte 7XL den. 7XL för mycket. Nej, men jag vet inte. Jag tror jag har den hemma fortfarande. Eller så gör de mig om. Men lyssnar far din på podden? Nej. Men han har ju sett videosarna. Ah, okay. Han var ju på livepodden och tyckte vi var sten. Jaha, fan vad kul.
Ja, vi går till sista här nu då. Alltså den här, jag blir ju typ provocerad av den. Men vi tar den, vi redan pratat om det, men eller typ i alla fall. Vad tycker du om att de försöker få in pedofiler i LBTQ? Och att man ska acceptera dem. Jag vet inte om det ska vara, det står i alla fall LBTQ. Gör de det? Alltså jag har ingen aning. Men om det är på det här sättet att man ska försöka acceptera pedofili som en accepterad... Ja, men det, nej. Då det måste det vara okej att vara pedofob. Ja, men, ja, exakt. Jag är så pedofob så det finns inte. Det här är det borde dessutom de flesta vara. Alltså, så här, jag tycker det börjar gå lite mer åt så här, bara, man ska tycka synd om förövaren hållet hela kolla, tiden. Det handlar om det här. Det här sa jag till brorsan för många år sedan. Alltså, ja. Vi snackar 7 år sedan nu så sa jag till, när det började, allting började bli så jävla PK. Och alla skulle accepteras, inte bara accepteras, alla olika typer av grupper och grejer skulle höjas. Jag sa det till han, bara, det dröjer inte länge förrän pedofiler ska bli accepterat i samhället. Ja, nej, för och nu är vi där när de försöker. Ja, men det var... Nej, men de kan inte hjälpa någon... det. Nej, hej. Nej, men det är ju därför att man ska vara dalta med folk hela tiden. Ja. Det, är så här, det finns... Det är ingen frisk människa som tycker att det är okej någonstans. Nej. Där. Nej, men... det, alltså, det finns vissa brott som är... Det är oförlåtligt. Mm. Du kan inte komma tillbaka efter att ha gjort vissa grejer. Mm. Och det är en sån... Det är fan i kidsen för helvete. Det är ju någon, alltså, det är ju någon psykisk skada man har om man tänder på barn. Mm. Har du sett han som vann nu i UFC? Ja. Ja. Han snackar ju en hel del om... Att han fick stryka grejer. Eller, men nej, men child abuse. Jag vet inte riktigt vad han har varit exakt. Med om. Men det är oavsett så... Låt barnen vara kan... barn. Mm. Ja, ja. Definitivt också. Mm. Fan, ej. Idag så hade min kund berättat för mig. Hon bara, hörde du det flygplanen som landade eller? Jag bara, vadå? Det var någon som sket ner sig. Jag bara, va? Vadå sket ner sig? Ja, jag såg det. De fick vända. Nej, men alltså, för att man alltså, av diarré. Plan tvingas nödlanda på grund av diarré. Ja. Det, alltså så här, planet på väg till Barcelona när det tvingades till en nödlandning. Orsaken var att piloten kallade ett biologiskt hot. Mm. Vi har en passagerare som har haft diarré av hela planet, säger piloten. Alltså om du skiter som ös så du klassas som ett biologiskt hot. Ja. Men det kan ju bara man skiter så mycket att man måste landa. Ja, men det kanske alltså... var, det kanske var som bajsmannen på festivalerna. Han kanske seriöst sprang och kastade runt den jävla diarrén på folk. Nej, men han hade skete och så hade det varit så här rönnerskit i hela ja, men va? Planen. Fy fan. Åh, man måste skämmas. Ja, men exakt, tänkte jag liksom få berätta det där för dina vänner eller var det gött att flyga? Jag tror inte. Nej, han behöver vad? Berätta det. De har sett det i tidningen redan. Men jag går inte ut med namn och nummer. Här har vi Olle Olsson som hävde ur sig all frukost. Utan, ja, var det gött att flyga eller? Ja, det hände en grej. Vadå? En liten grej. Nödlanda. Jag skulle nävköja passageraren bredvid mig med fejla grande. Vad fan, det måste ju varit så jävla mycket. Han kanske var liksom... blind och trodde att han nävar massa folk bara. Han köjer folk, trodde han. Men så bara... han känner väl att han har... Fy fan. Flytbar. Jag höll på att skita ner mig idag. Det var inte långt ifrån. Men det såg jag fan. Herregud. Ja, det var ju bra att jag kom på att det fanns en toa i tvättstugan då. Jag satt och sket. Biologiskt hot i tvättstugan. Ja, det var typ nästan så, ärligt talat. Gött. Vad har några mer här? Ibland så brukar jag skriva upp när kunder, eller när kunder, vad heter det? När lyssnare skriver och ber oss om att hälsa någonting eller något. Så jag tänkte vi kan bara ta den här. Då. Fan, ni är bäst. Hälsa alla i podden från mig. Jim Verankivi. Verankivi. Hej Verankivi. Jag har ingen aning. Jag bara tyckte det var make it more sense att hon skulle heta Verankivi. Alltså, kallade det så Verankivi. Då är det Verankivi. Veirankivi. Vart skulle jag säga namnet? Ja, men där fan är bäst alla i podden. Jim Veirankivi. Kan du säga det i nästa podd och hälsa till Ostbågen. Kena Ostbågen, jag känner mig från Verankivi. Verankivi. Shout out till Verankivi. Var är Kevin? Och så har han också skrivit här att Verankivi. Boklöpspojken hoppar långt till helvete i pjäxan. Nej, det har han inte skrivit. Är du säker? Ja. Ej, men den här är weird. Vet du hur många hästkrafter det är i en häst? En.
Det är ju make sense, eller hur? Ja. Det är en hästjävel. Ja. Mm. Nej, nej. Hästkrafter. En hästkraft cirka 750 watt är att kunna lyfta 75 kilo en meter på en sekund kontinuerligt. En stor frisk häst klarar av 10 gånger det. Mm. Så det är alltså 10 hästkrafter i en häst. Jag tänker en, när de, när de började med hästkrafter tog de en sån här skithäst som var sämst då, eller? Jag fattar inte hur man räknar hästkraft riktigt. Vad går det. Man på? Ja, men jag sa ju det. Ja, men vad är man går på? Alltså så här... Att det skulle kunna lyfta 750 kilo. Nej, men en hästkraft, cirka 750 watt. Watt. Är att kunna lyfta 75 kilo en meter på en sekund kontinuerligt. Det är en hästkraft. Jaha. Weird sätt. Kontinuerligt. Alltså att man fortsätter dra den en meter i en sekund. Ja, jag vet inte hur långt du ska behöva hästa iväg med den. Men vadå? Mm. En. Jag har ju alltid tänkt att en hästkraft är en hästjävel. Ja, alla hästar är ju olika stora och starka. Du på hur stark man räknar inte hästkrafter i hästar så här. Alltså, om någonting har 700 hästar så är det inte 700 hästar. Nej, nej, nej. 700 hästkrafter. Det är 700 hästar i den här bilen. Vart då? Och det går, ja, 10 då. Gud, vad dumt. Fy fan vad dumt. Men då kanske en hästkraft är ungefär en Shetlandsponny då? Shetlandsporrig. Vad heter det? Shetlandsporrig. Porrig. Shetlandsporrig. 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 Ja. Ni får också gärna gå in och följa min när jag startar en Instagram häromdagen som är till för ja, men, tavlor och annan typ av konst som jag gör för att separera lite på all skit som jag gör. Den heter erik.bjork.art. Så gå gärna in och följ där. Nej, inte den sista punkten. Det var jag som har till den där. Ja, punkt skippar slut. Fy fan vad gött. Vad gör Veiran Kavi nu då, tror ni? Ja, du. Han sitter med ostbågen. Han sitter väl med en Kavi, ja. Och Veirar. Och vi har det... Han Veirar omkring med en Kavi. Alltså, innan vårat venissage nu med Hjort och Salsnig så hade vi Nordöstmåleri hos oss i studion. Mm. Martin och Nicky. Mm. Jag kan varmt rekommendera dem om ni ska måla om. Hemma eller i kontoret eller vart det nu än kan bli, vad som ska målas om. Kika upp dem på Instagram. Nordöstmåleri. Mm. Gjorde ett väldigt bra jobb och de var väldigt effektiva och jävligt sköna. Ja, och som Birra sa, de har, är det för privat? Kan du ringa dem? Skriva till dem? Är det för företag? Detsamma. De löser allt. Exakt. Det blir jävligt bra då. Yep. Mm-hmm. Jag har, haft en, har ni haft så här någon gång att ni kan typ få ont av en tanke? Alltså någonting som är såhär, det sitter fast typ som att, jag vet inte vad. Att det vänder sig i dig typ. Ja, jag fattar vad du menar. Mm. Jag har haft en sån i några dagar nu som har varit såhär, det är obehagligt att tänka på det. Alltså, så vill man verkligen få bort det? Och då alltså, tänker man mer på det också. Mm, såg ni häromdagen, i lördags måste det ha varit, när jag var ute så var jag såhär seg och bakfull och bara, jag funderar fan på att hoppa i älven. Mm. Jag måste bara kyla mig lite. Fick du inte en kurv så? Mm. Exakt. Och Evelina stod där med kurven utanför gylfen och jag bara, fick den inte? Nej, så då hoppar du i älva. Jag, font jag en kurv. Så hoppar jag i älva. Nej, men ja, jag bestämde mig för att kliva i, så jag kliver ur klära och kliver i. Ja, badar och går upp. Sen så är det någon som skriver att gå inte i där barfota. Ja, det är inte bästa stället då. Tänk på glas och sånt där. Jag tänkte, sluta tönta dig liksom. Fan, har du för en jävla simborgarmärke? Går runt med badtöfflor ute liksom. Förstår du? Men så var det en annan. Det var Epperline skrev. Han skrev också. Han bara, uff, tänk dig för med glas och kanyler och sånt där. Mm. Och man sa kanyler. Men du vet att exakt det här stället också. Alltså du är tänkt, alltså, jag, det var så jävla obehagligt tanken att gå i där och trampa på en kanyl. För fatta vad obehagligt att bara veta vart den här skiten har varit innan. Jag menar, det finns ju mycket folk, det är ett populärt ställe för vet du, eliten att sitta, det där. De sitter där och har kul och gött. Exakt där du var. Alltså heroin tänker du? Alltså mycket eliter sitter där borta. Eliter? Ja, som elit på punda och vara uteliggare och supa. Ja, de gör ju verkligen det. De gör det, de är där är de. Och det är mitt i stan, det är mycket flaskor som ligger där. Mm. Och så finns det vissa folk ibland som kör ner med rides i älven och så här på sådana där ställen. Ja, och jo, det vet jag. Cyklar men... ligger det, så absolut, om du ska bada där, Birra, det är bara klokt om du tar på dig töfflor alltså. Ja, men jag kommer ju inte bada där då. Nej. Om jag inte sätter på mig några riktigt såna jävla y-fronts-töfflor. Ja. Men alltså, jag tänker, trampa i glas, ja, det kan jag göra, det är ingenting jag
föredrar att göra. Men skär jag upp foten så jag kan läka. Men att trampa på en kanyl. Uff. Du kan ju få HIV. Men det är ju ja, det, jag kan ju få diabetes typ 12. Trampa på ett glas kan ju vara. Tänk dig att du har en flaska som är av på hälften. Den sitter nere i sanden. Och det är en vass kniv upp och du kan bli av med foten. Ja, men, aj, ska man inte tänka så då, men just där är det typ så. Av med foten. Ja, men, ja, men, det är det menar man med badet vid vassen. Jo, men den sitter så röst som en sten där. Den sitter ja, fast och är vass liksom. För att den har kilats ner i Ja, men alltså just det jag gick hade varit svårt för att det skulle hända, men jag fattar att det är fullt jävla möjligt. Kan du inte köpa sådana badtofflor med tår? Alltså älven överlag är förutom att det är strömt då, så är det ju hyfsat safe liksom. Det kan vara någon cykel här och var och så är det strömt. Men inne i stan där så är det verkligen mycket dravel på botten. Alltså jag tänker bara utanför gränden där kan det inte heller vara fräscht att bada. Folk som har spytt och folk som har frete säkert. Vilken gränd? Gränden? Det försvinner. Ja, det är så att en liten spia. Det är det som är råspia. Det måste ju ligga mycket dret i vattnet och på botten. Ja. Jaha, jag tänkte gränden som gränden. När man måste ju ligga något lager av urs där. Man kör ju inte kan du nudda botten i inre hamn liksom. Det är, det är djupt där inne. Först får AIDS vinner. Ja, exakt. Ja, men... Här är det 10 meter djupt. Vi åker ner till botten då. Ja, var försiktig. Det kan ligga glas där nere. Tänker typ att det kan ligga där. Men så det ligger typ som en hinna av typ så här odör på vattnet. Nej, alltså det kanske inte är det renaste vattnet då. För det är att det är mycket båtar och skit där. Men det är spyor är nog det minsta man... Ja, men inte bara spyor kanske, men... Vad är en spya i Vänern? Som har... Ja, exakt. Vad är väl en spya i Vänern? Ja, hellre en 12 spyor än en kanyl då. Ja. Ja. Fy fan vad en kanyl med spya i. Hur fick du AIDS? Jag tog ett döpp i järnva. Jag font inte kurva. Hur fick du AIDS? Jag fönt inte kurva. Fan. Det är bara retarderat. Vad törligt. Ja. Font jag en kurv? Jag fönt en kurv. Men hur var det på gränden sist då? Jag var inte med tanke på att jag hade pedikage. Det var bra. Det var över 80 pers tror jag. Nu räknade vi aldrig lagarna, men jag och Andreas... 13 tror jag. Jag kunde... 13 eller 17, nu minns jag inte. Jag tror det var rätt många var det. Burn så det var 17 i sådana fall. Mm. För vi satt och rättade rätt länge. Men det var bra. Men sen mot kvällningen så drog ju folk. Mm. För de orkar inte lyssna på rock. Blir du med nu på fredag eller? Ja, jag ser fram emot det. Det blir jävligt kul faktiskt. Men det är ju det, alltså, när det är de fredagarna som vi är allihopa, folk kommer stanna kvar om alla stannar kvar. Ja. Nu får jag offra det här. Det är en helt annan, alltså, det är ju en helt annan energi nu när ni pratar än vad det var på Tack och Bar. Ja. Extremt mycket mer. Vi har ju liksom fått en egen scen. Ja, men nu blir det lite mer som att vi faktiskt har någon typ av föreställning. Ja, precis. Nästan. Det är ju vårat event. Jag tycker det är nice. Jag är fett glad att vi är på gränden. Mm. Alltså. Det är fint där. Ja, det är nice. Det är alltså... Jag tycker verkligen att ni ska komma dit. Mm. Ja, alltså det är ju stengod mat också. Jaha. Mm. Alltså den där, jag vet ju, jag får ju aldrig någon namn på vad den heter. Det är en jävla nummer bara om det är 4 eller vad det är för dret. Men det är en stengod pizza. Var det inte 7? Nej, det är den med 4, bacon du menar. Ja, och den, jag tror det var 4. Så att Bernie sa det, att han ville ha det, men han fick 3. Bacon och hår så är det bara. Ni gjorde så bara reklam för kurven sist, så att jag provade ju den och ni skojar ju inte. Eller hur? Nej, alltså, var ingen den är, jag har bara luktat på den. Och jag säger att den är bra. Den luktar dretgod kurv. Ja, den är köttig. Man ser det. Ja, för grejen är ju den att den serveras i typ så här... Men man ser att det är kött. Man ser, alltså det är inte bara potatismjöl. Ja, men den serveras ju typ i pitabröd. Så att, alltså jag vet att Gilbert trodde ju typ att det var en taco. Ja, men jag har kallat den en tacokurv. Ja. Tacokurv, har det gött. Nej, men det var, alltså, vi fick ju sån tacokurv. Mm. Tacodretkurv. Nej, men vi satt där. Och när jag fick den så visste jag att det var en kurv. Men jag hann att glömma det när jag började tugga på den. För jag tog någon tugga innan kurven kom in i bilden. Ja. Då sitter jag och så bara tar en tugga och så bara, är det en kurv här? Ja. Det var stenkurven. Ja, jag hittade kurven. Ja. Gömkurv var det. Ja.
Han slapp upp i älvar en dag. Ja. Han fönte kurv. Ja, det har jag köpt nu hem på sistone faktiskt. Lite så här Dennis-kurv och... Oh, jävlar vad vi åt det förra veckan. Alltså det är ju stenk. Det går ju tvärfort alltså. Vi bara steker på det. Kurv går upp på möran och ser att det flöter kvar sen igår i pannan. Tänk, det går en till. Ja, det går tre kurvor till. Det är ju stenget med kurv. Det är så simpelt. Mm. Hamburgare också. Mm. Jag gillar kokt kurv mer. Ja, det är gött. Ja. Bubbis har jag köpt. Jag köpte 20 bubbisar. Vet du hur gött det är att ha och tugga på i frysen, eller? Vad är en bubbis? Ja, är det en... Det är som en glass i hölje bara. Det är liksom, hela glassen är glass. Ja. Det är inget papp eller... Typ makaroner eller något där. Macaron, ja. Va? Jaha, de här som har... Man köper dem i typ lösvikt i frysen eller de där som är... Ja, olika färger. Ja, bruden hade PMDS. PM, dra åt helvete, S. Det är ju typ någon deg runt omkring, va? Ja, någon tjockare glas. Nej, det är typ alltså det är ju typ risdeg. Ja. Jag tror att de steamar dem. Ja, men det är någon typ av risdeg, för jag tror att det där kommer från typ Japan eller sådär. Mm. Alltså jag fick ju lille pluspoängen då, för jag visste ju att, eller hon sa någonting om att hon började bli låg. Jag märkte på honom att okej, nu kommer odjuret vara här i några dagar, men jag ska bunkra upp här nu, så jag gick och köpte lite bubbisar utan att de visste det. Ja. Och det var bra. Sist... Så lyssnar du på det här, har en... Är inte de stendyra? Jo, det var inte stendyra. Ja, hur som helst, det var en väldigt plus i kanten, så kör bubbisar. Det bättre var än att dricka upp hennes latte eller vad var det? Ja, stod det där, ja. Crunchy kromosom, ja fy fan, det var inget bra. Det ska jag inte göra. Crunchy kromosom. Det är mochi runt omkring, va? Är det inte så? Mochi, brunter, lilla mochi. Bubbi, bruttingat, den är piddelipod. Det är ju typ... jag tror jag köpte bubbis för en 5-inching. Jävlar. Oh shit, hur många jag fick dra? 3. Nej, men jag tror det finns en varsin om ni vill ha sen. Nej, alltså. Jag tycker inte de är så goda. Hur mycket har du spenderat på dem? 5-inching, tror jag. På glass? Nej, bubbis. Men heter de bubbisar? Ja. Bubbis. Nej, men jag tror det kostar 110. Eller? Skitsamma, jag minns fan inte. Jag men det finns 110? Mycket i alla fall. Ja, men man, det var special Rabatte Paris. Okej. Okay. Du köpte är det 5 för en hinching typ, eller? Nej, ja, 6. Ja, eller 5 för 110 eller sådär, jag minns fan inte. Ja. Men de var goda i alla fall. Köpte du typ 15 stycken då? 18 köpte jag. 18 eller 20. Typ 15, ja. Sten. Men det var gött som fan var det. Jag testade gärna en sån. Jag har testat dem där tidigare och de är fan goda. Ja, men speciella. Smör. Men som sagt, det är ju mochi som är runt omkring det. Det läste han ju, jag såg ju här nyss. Och det är ju typ japansk godis. Ja. Risdeg. Ja, men det, ja, jag gillar den som fan alltså. Men fönt du en kurv? Så hoppar jag i elva eller vadå? Och får hiv, tydligen. Ja. Fönt jag en kurv för hiv. Ja. Hiv är eskalerar. Det i elva. Hiv är det i elva. Det är det. Man kan ju inte bada i elven utan att få hiv. Jag har badat i elven väldigt få gånger. Jag tar och svarar. Jag växte upp i elven, ja. Stengött. Tjena Viktor, nu är du med i podden här. Hej, hej. Ja, hej. Jag vill bli utsläppt från studion. Ja, ja vi vill kommer bli, vill alldeles strax. Andra fången vi har att prata med här idag då. Så löser det alldeles strax. Yes. Bästa. Ha det bäst. Tjo. Ja. Vi tar en break så jag ringer Smed, se om han kan fixa det. För att jag tror att han är lite närmare. Så tar vi och avslutar sen. Ja, för jag har paddeltid om en kvart. Ooh, nice. Paddlada jam. Ja. Vart ska du paddla? I älvum. Ria, ra. Krille kan inte ta hand om en lampa i taka. Det kan jag inte. Han har gått in den 12 gånger nu. Det gjorde jag ju i lampan här hos dig också. Till. Herregud. Det kan bli en gång till. Ja, men pajerdun får du ta i 2 nya. Men du får väl höja den då, Bira? Nej. Höjden, för annars kommer Krille gå in i den. Ja, den där. Men han är förmodligen inte den enda som kommer gå in i den där. Fast han är den enda som har gjort det. Orimligt högt för att vara en vardagsrumslampa. Va? Ja. Mm. Enligt det alltså enligt det man har dem. Enligt Mios lagar. Nej men vadå, det finns väl en standard. Eller? Gör det? Det tror jag. Mm. Om det är någon som kan det här så är det ingen av oss tre som kan ifrågasätta. Jag gillar inte taklampor överhuvudtaget. Men jag tänker om man har en sån här taklampa i som det är en fläkt på då, som man har den nere vid. Ja men du skulle bara flytta tillbaka till 70-talet då. Menar du en takfläkt nu? Ja, vad sa jag? Taklampa med fläkt på. Ja, det är ju lampa i fläkten. Ja, fast fläkten, inte lampa, fläkten är väl liksom plusmenyn på där. Jag tror lampan är det. Är det någon... fläkten är plusmenyn. Var är det någon som har såna idag?
Jag tycker det är skumt att folk inte har det, ja. Det finns ju men gör den ens någonting överhuvudtaget? Ja, det är klart. Den gör ju om luften. Låter och blåser. Men det finns ju AC. Gör den ens någonting? Ja, men alltså, för att jag vet inte. Det känns inte som att den viftar tillräckligt fort. Du, de där viftar red fort. Ja. Vi hade en sån... Ja, men jag kommer inte ihåg när man var liten. Man drog på full fjol och slängde man upp grejer. Ja, ja. Det var gärna sån där alltså. De finns där för att hålla husarna kvar på golvet. Sån den man är med, ja. Ja, hej, vi tar och tackar för dagen idag. Tack för idag. Det har varit lyckat där även. Mhm. Oh, vänta, vi är på 151 va? Ja, 151. Ja, då har ni då lyssnat på avsnitt nummer 151 med oss här på Drottninggatan Piddly Piddly Podcast. Och idag har ni som vanligt lyssnat på mig, Erik Birra Björk. Ni har lyssnat på mig, Christer Fuglsand. Det är fuggel. Och till höger om mig, till vänster på bilden, så har ni min fru. Ja, Bent Nobb. Och Bent sist, Nobb. Men inte minst, Johan. Johan Flöjtman Burfington. Let's go, let's do this. Tack som fan för att ni har tagit tiden till att lyssna på veckans Piddly Podcast. Tyvärr så fick vi inget svårt ord den här veckan. Så nej, vi hoppas att Peter nu inför nästa måndag laddar upp med ett riktigt svårt ord. Kanske ja. Två till och med. Mm. Två svåra ord får vi köra nästa vecka. Ja. Man kommer bli lika paff som vanligt när man sitter på den där gingen. Ja. Ja. 151 gånger har han blivit paff. Vill ni vara med och quizza så gör ni det på grändenkarlstad.se där ni bokar bord. Se till att boka för det fylls på snabbt. Vi kommer snart ha en live-föreställning igen i oktober. Den 23, om jag inte minns helt fel. Yes. På Skalateatern här i stan. Yes. Vi har en pågående konstutställning i galleriet just nu där det är gjort. Erik Hjort och Daniel Sausnik som ställer ut. Det kommer vara i 2 veckor. Sen är det finissage. Sen kör vi tomt igen en vecka. För då har vi gjort det. Sen är det dags för venissage. Mamba number 5. Let's go. Superduper. Och ni som är riktiga trogna lyssnare som inte bara vänder er till Snålpodden, som vill höra ett ytterligare avsnitt i veckan, går ni in på patreon.com/drottninggatan. Glöm heller inte att köpa merch på utajuk.se. Utajuk.se. Gör som Bente Daniels följare och beställ allt. Yes. Alles. Mm-hmm. Det finns en hel drös va? Med ny merch från dig. Ja, jag, precis. Jag har ju börjat sälja merch för min grej. Men det finns ju även Drottninggatan merch och REIT-tröjor och REIT-kepsar. Ja, ja. Det kommer fler på min sektion också, men det har börjat i alla fall. Mm. Så det är kul. Perfekt. Uttajuk.se. Och återigen, jättetack till Nordöst Måleri som har målat om galleriet åt oss. Perfekt. Kan varmt rekommendera dem. Det finns många vi kan rekommendera. Jag rekommenderar också att kontakta Back to Basic Gym och skaffa er ett gymkort där. För bättre gymmiljö fan hittar ni inte här omkring. Burfington, kom och sätt dig, du har glömt något. Vi måste göra en grej. Ja, ja, det gör inget. Jag har ju för fan en rubber da hund, dem suger det. Och ifrån oss alla till er alla, drum drumma kubas. Motherfucker, yeah.